intressant, Anders. Du har sett både Kanada och USA mot Vitryssland. Ja, stora skillnaden är att Kanada hade inte sett Vitryssland och gick för fullt. USA hade sett Vitryssarna mot kanadensarna och var nästan för segersäkra, men de vann ju ändå ganska klart. Vad tror du om det här? Ja, jag tror vi har en ganska god chans, men vi möter ett lag som arbetar hårdare på fler spelare än vad USA gjorde. Kanske inte så många fixstjärnor. Lindros är den klart lysande stjärnan. Det är lite föredettningar faktiskt i Gretzky och Borg. Men ett mycket bra lag naturligtvis. Vi såg spelarna passera in i bakgrunden, så att Anders, du får gå upp till kommentatorsplatsen, så lämnar vi till Arne Hegerfors så länge. Spelarna är inne på isen alltså, både de kanadensiska och de svenska. Det är ju något alldeles speciellt med de här matcherna mot Kanada. Det känns lite som att möta Brasilien i fotboll eller USA i tennis. Det finns en sorts laddning i atmosfären som är unik. Vi har också haft ett antal klassiska matcher mellan Tre Kronor och Kanada. Som när Sverige vann för första gången mot kanadensarna 1962 i VM i Colorado till exempel. Det var då Hyland hylade i radion om den där sista avgörande pucken som gled in i den kanadensiska tomma kassen till 5-3. Och pucken glider in i mål. Ett klassiskt referat i en klassisk match. Eller som när vi förlorade Kanada Cup-finalen mot Kanada med 5-6 efter ett kraftigt underläge i början av matchen. Det var ett stolpskott ifrån förlängning i den Kanada Cup-finalen. Närmare i tiden ligger förstås OS-finalen senast i Lillehammer. Slutade oavgjord. Även efter sudden death. När straffläggningen vann, som ni minns, Sverige. Efter en fantastisk räddning av Tommy Salo och Paul Carrias avslutande straff. Och en ännu mer fantastisk, närmast otroligt inslagen straff av Peter Forsberg. En straff som blev till ett frimärke så småningom. VM-finalen senast vann Kanada i Helsingfors med 2-1. Men nu är det ju två helt andra storheter som ställs mot varandra. Det här påminner ju en hel del om mötet i World Cup. Semifinalen där. Där Sverige också var ett stolpskott ifrån att gå till final. Kanada vann istället med 3-2 den gången. I Philadelphia 96. Så bägge lagen har revansch att fordra. Kanada för OS-finalen senast. Sverige för VM-finalen och World Cup-matchen. Laguppställningar i bild. Kanada med samma manskap som igår. De som alltså besegrade Vitryssland med 5-0. Alldeles nyss såg ni hur USA besegrade samma Vitryssland med 5-2. Det innebär att inför den här matchen har vi tre lag på 2 poäng. Med Kanada i topp. Eftersom de har 5-0. Sverige har 4-2. USA 7-6 i målskillnad. Och som väntat sparv i tranedansen Belarus eller Vitryssland. Svenska backar. De samma som igår med Ragnarsson. Marcus Ragnarsson som underback. Tommy Salo i målet. Precis som igår. En ändring. Jörgen Jönsson går in och spelar idag. Andreas Johansson som blev lätt skadad igår finns på reservbänk. Patrick Roy, den kanadensiska målvakten. Tommy Salo alltså den svenska. Ser man det historiskt så är Kanada oerhört överlägset Sverige, inte minst i olympiska sammanhang. NHL-domare Mark Fouquet, amerikan. Kevin Collins, också amerikan. Och Janne Rautavuori från Finland, linjedomare. Mark Crawford,
fyllde år precis som Mats Sundin igår. Och firade precis som Sundin med seger. Peter Forsbergs coach i Colorado. Peter Forsbergs pappa och coach i Tre Kronor. Kent Forsberg som har visat upp en väldigt avspänd attityd de här dagarna i Nagano. Avspänd, lugn, skämtsam, trygg. Men den som dominerat i båset och som dominerar på träningarna har varit Barry Smith. Han verkar ha fått ett ännu större ansvar än vad han hade i World Cup. Och det coachades ju ganska bra igår. Mats Sundin som gjorde 4-2 målet igår. Wayne Gretzky. I slutet av sin karriär, hans sista stora turnering, kan vi nog utgå ifrån. 37 år gammal. Och nu ska det börja. Och som sagt var historiskt olympiskt, ser det inte särskilt bra ut med svenska ögon. 11 kanadensiska segrar, 2 svenska, en match oavgjord. Vi har förlorat med både 11-0 och 22-0, men det var länge sedan. Första gången vi besegrade Kanada i OS-sammanhang var när du var förbundskapten. Då är man historisk, det var ju roligt. I Sarajevo 2-0. Det lär bli ganska tuffa tag, eller mycket tuffa tag. Vi såg kanadensarna som sagt igår mot Vitryssland. Och de tvekade inte ett ögonblick i tacklingarna. Nej, de är ett ganska fysiskt, framförallt mycket, mycket hårt arbetande lag. Och det är Lindros som är fixstjärnan och sen som sagt Gretzky, Eisenman, Bork. Men det är Lindros, den typen av spel vi får se med mycket skridskoåkning och mycket närkontakt. Mikael Renberg. Daniel Alfredsson, han fortsätter att skjuta. Det var ju fantastiskt och fint. Forsberg kom in framför kassen. Synd att han inte kunde styra den här pucken förbi Roa. Kontring. Niklas Lidström. Alfredsson. Alfredsson fortsätter att skjuta och det var ju ett mycket bra skott den här gången också. Tvåmålsskytt igår mot USA. Aaron Foote. Kjellberg till Nylander. Vi ser att de tacklar så fort de får den minsta lilla möjlighet att göra det, kanadensarna. Särskilt i inledningen på perioden. Alvelin. En gång till. Bra, låt pucken gå. Bästa metoden att få snurr på kanadensarna och att de inte ska få tid att komma åt de där tacklingarna. Jag tror ändå rätt försiktigt, ganska försiktigt på att gå för högt i banan med för mycket folk i Kanada. McInnes. Här har ni Ray Bork. Eiserman. Gretzky. Gretzky, mycket fin passning. Så öppet får det naturligtvis inte bli som det blev för Keith Primore. Det var kanske tur att det var han som blev fri, han gör inte mål ofta. Gretzky igen. Mycket fin passning, han slog till Primor. Ja, där måste både Jönsson och Lindgren agerat närmare Primor. De släppte honom, han åkte bara förbi dem och de tittade knappt på honom. Inget bra första byte alltså för Jörgen Jönsson. Årets spelare i Sverige i fjol. Svensk mästare då med Färjestad, han gjorde ett enastående slutspel. Nu gör han sitt första byte. Gretzkys passning till Primor som är helt fri. Missar pucken nästan helt och hållet. Jag tror det var lugnt för vår del, för vi hade ju två spelare där borta från det, på kanten där Pribo kom ifrån. Den svenska chansen med Alfredsson och Forsberg. Tänk om Forsberg hade fått klubban på den där pucken. Nylander bra i tekningen, stark. Icing. Lundijk. Nu blir det icing.
Rob Salmoner slår iväg pucken. Det blir rätt intressant också att se om det blir tjuv och rackarspel idag också. Det var lite åt det hållet nu där vi bytte ut Nylander-kedja och sedan in med Nylander-kedja. Och nu kommer Sundin. Verkar som det är Kronor som byter sist nu. Vill ha Ulf Samuelsson inne kanske mot varför inte Lindros? Ja, de har ett gott öga, eller rättare sagt ett ont öga till varandra. Lindros knäcker ett revben på nyckelben var det på Samuelsson i Canada Cup 91. Sen knäckte han näsan på honom i National Hockey League. Och Samuelsson har sagt att får jag chansen så kommer jag nog att försöka sätta dit Lindros lite extra. Får han chansen sätter han ju dit de flesta. Ja, han drar sig inte för det. Ganska intressant här. Nu bytte Lindros kedja ut direkt. Man behöll backarna i Kanadas lag och det tittade svenskarna lite på varann och sen var det snabbt in med ett nytt backpar. Det får man Lidström och Nordström igen. Ja, matchen kan nog bli lång om de kollar på sådär i tre perioder. Coacherna har en liten match i matchen nu alltså med byterna. Forsberg vinner teckningen. Mattias Nordström, det var en visselpipa på läktaren. Störde spelarna här. Lidström vet inte riktigt var han har pucken och så kan Primo och Gretzky ta hand om den. Tackling på Lidström. Här kommer en till från Trevor Linden, men det är svenskarna som har pucken, det är det viktigaste. Forsberg. Alfredsson. Shanahan. Helt ensam. Alla de andra åkte och bytte, men det blir farligt ändå. Eftersom Salo lämnar en retur som han nog inte borde ha gjort. Shanahan. Det är bra att vi tar det lugnt, men vi tar det nästan för lugnt nu i egen zon. Den ska naturligtvis Salo hålla den där pucken. Recky har kommit in i det kanadensiska laget. Siste man in i truppen. Eftersom Carrier inte kunde vara med. Blake drar till direkt en gång till. Rob Blake. Kanadensarna ser starka ut. Mikael Andersson. Niklas Sundström. Och checkar kommer inte åt. Sackick. Bra tempo. Dahlén. Nylander drar loss pucken. Sundin. Fräckt spelat och där framför kassen fanns Dahlén. Där fanns också kanadensiska backar. Al McInnes. Lurie. Bra läge hade han för ett ögonblick. Det är Kanada som dominerar. Bra spelat. Och där var Lindros framme. Den svenska enheten som hade svårast igår. Mats Lindgren kommer inte fram, Sandström kommer inte åt. Och Lindros kommer igen. De ligger lite för långt ifrån den här enheten och ser inte riktigt upp i det så kallade slottet. Det ser en 6-7 meter rakt ut ifrån målet sen. Där tappar de gärna spelare och det är väl att rollen är inte klar. De har aldrig spelat med varandra förut. Rob Blake skjuter, Salo klarar. Sista skottet här från Brenda Moore. Salo ser till att pucken tar ut bland publiken. Fulltaligt förstås. Det är inte bara vi som tycker att matcherna mellan Sverige och Kanada är något alldeles extra.
faktiskt. Intressant matchning som sagt var. Nu är Gretzky in tillsammans med Eisenman och Primo. Förra bytet spelade Trevor Linden med samma ytterforwards istället för Gretzky. Och Lindros ut och Samuelsson ut. Det är bra ut kanadensarna inledningsvis. Scott Stevens. Nu är Linden inne igen. Gretzky var bara inne som tekare. Två spelare ut för ett inbördes grupp. Tid 6.09. Mikael Renberg för Sverige. Och Desjardins. Erik Desjardins. Som vanligt, NHL-domarna väldigt uppmärksamma i inledningen av matcherna och tar utvisningar på en enda gång. De släpper sedan successivt, så har de gjort här i turneringen hittills i varje fall. Mikael Renberg. Tampa Bay Lightning numera lagkapten där, men han hade ju hellre börjat vara kvar i Philadelphia tillsammans med Erik Lindrum. 4-4. Lindros på isen. Ja, och då brydde man sig inte om att följa Lindros. Med Samuelsson den här gången. Alfredsson. Nordström visste inte riktigt var han skulle ta vägen. Se upp med Sackick. Lindros fort åker in framför målet. Lidström före Sackick. Forsberg hjälper till, men Lindros är först. Fort framför målet igen. Alfredsson gick åt rätt håll. Blev av med kanadensarna. Åker helt ensam. Alla andra svenskar åker ut och byter. Sundin kommer in. Alfredsson på väg att byta. Får inte tillfälle för det, till det eftersom han får pucken i ett kör. Nu byter han. Albelin sätter fart. Bra fart. Sundin. Ytorna något större nu. Spelet lite yvigare. 4-4. Tjena här. Kalle Johansson. Lurie. Blake. Bra passning. Strålande passning. Få pucken tillbaka. Och skottläge. Lurie igen. Tur att han inte sköt där Blake. Han hade ett väldigt bra läge för ett ögonblick. Han spelar enklare nu, Ellen. Elias Öven tappar till Lurie som har skott läge och skjuter. Rak full Samuelsson. Dagen fulltaliga. Då kommer säkert tempot, intensiteten att öka igen. Gretzky. Inlett bra. Eiserman på tennis. Svenskarna är inte riktigt med. Ja, vi funderar väldigt mycket på att följa byterna här, så vi står och tittar på. Har vi rätt gubbar inne nu? Det är nästan övertaktiskt. Men vi kanske tjänar på det längre fram. Ja, vi får väl se. Jag vet att du är vana vid att spela på det sättet. Svenska landslaget normalt är inte så vana med det. Men de här killarna i NHL till 90%, så de borde väl vara vana med det. Även om den här hårda coachingen som vi ser nu inte förekommer så där lika mycket under seriespelet som i playoffet om Stanley Cup. Janet Gretzky vinkar. Wayne har inte tid att vinka tillbaka ens på alla hjärtans dag. Det är just nu i varje fall. 8 minuter, 44 sekunder, 0-0. Lindros inne. Tillsammans med Brenda Moore och Corson.
vinner tekningen klockrent till Prondjur. Bra gjort av Salo att hinna ut med klubban och styra undan den pucken. Jag vet det här med Samuelsson och Lindros. Niklas Sundström kommer inte fram. Det är Kanada som har det mesta, det bästa av spel. Där har jag egentligen bara haft det där skottet av Alfredsson som Forsberg var framme och försökte styra. Offside. Han har väl lite tur för det är en smart puck Lindros släpper fram. Red line offside. Tommy Salo har börjat bra. Prondjur. Bra skott. Tekningen vann han ju alldeles för lätt. Ja, det, han gör det varje gång Lindros. Gretzky vann en i bytet innan rakt bak också till försvarare. Inte bra. Nej, det är inte alls bra. Inte vår zon. Man kan väl okej missa i anfallszon, men du får inte förlora. Oavgjort måste det bli egen zon. En del att tänka på. Då får du så nöjd ut förstås. Men det är 0-0. Det ska Sverige vara mest tacksam. Snabba, effektiva passningar. Det där är alltså Mark Recchi. En gång till, Recchi. Lindgren. Sandström på kanten, Jörgen Jönsson i mitten, icing. Ja, det är alldeles nödvändigt att vi får igång den här fjärde kedjan också. Naturligtvis, det går inte att ha en kedja som inte då och då också kan ställa till med någonting framåt. Ja, de måste lyfta ner spelet och kunna göra en del överlämningar ner i anfallszon till nästa femma. Det blir för jobbigt om de varje gång får starta egen zon. Men det är väl de här matcherna vi nu har på oss att hitta. De är riktiga uppställningarna. Här skulle vi kunna toucha till den här pucken så hade ju kanadensarna fått chansen. Hade vi kunnat styrt dem lite grann och låta dem ha pucken i egen zon och fått chansen att göra misstag. Man spelar ju mycket på misstag idag. Juvendijk mot Nylander. Nylander var det bästa tekare hittills i det svenska laget. Kalle Johansson bra. Nylander igen. Bra skridskoåkning. Kalle Johansson får inte riktigt snurra på pucken. Kjellberg kan ta emot den. Kalle igen. Bättre den här gången. Tillbaks nu. Juvendijk jagar mot Albelin. Håller undan rutinerad. Kalle Johansson. Skadad till strax före OS. Fick avstå 9 NHL-matcher. Någon är knäskadad. Kjellberg. Brottas med kanadensisk försvarare. Samuelsson vill ha pucken på den. Och Mattias Ölund. Och Samuelsson. Tacklad av Brenda Mo. Alfredsson inne. Tillsammans med Renberg och Forsberg. Det där är Forsberg, det känner ni igen. Rycket. Ja, det gör han bra. Och här kommer skottet. Ulf Samuelsson. Bra Forsberg. Ni behöver det där. Ja, det är han och så vi måste kliva fram. Det sa vi redan igår mot USA. När de är saker rätt, då lyfter det laget. Det irriterar och skrämmer motorn lite grann. Vi ser att Forsberg när han har pucken då backar hela det kanadenska laget. Han passar bort till Samuelsson. Alfredsson kämpar för att komma in framför men det är två man som håller honom. Men hela laget backade från blålinjen in. De vågar inte stöta på Peter. Kjellbergs lilla brottningsmatch. Al McInnes. Som vanligt. Fantastisk stämning. Jörgen Jönsson i närbild. Jag är förvånad över att han brorsar inte med här. Kenny Jönsson. Det
Sundin vinner den där pucken. Sundström, Niklas och Sundin igen. Mikael Andersson fick inte riktigt rätt balans när han skulle skjuta. Bork. Hej Bork. Sundin, bra läge. Bork var uppmärksam. Skar av åkmöjligheterna. Desjardins, farligt. Han spelar smart den här Niklas Sundström. Men mycket bra var han hem där hela biten. Spelar djupt. Skott av Thomas Sandström. Lindgren, Jörgen Jönsson. Första gången de är på allvar i anfallszon. Den här kedjetrion. Bra. Vi är kvar där. Eftersom det blir blockering New and Dutch. Volvo 20. Svenskarna har lyft upp spelet de senaste minuterna. Jag tror inte så mycket mer än att våra bästa spelare håller på lite extra. Och kanadensare inte kan spela på kropp i första läget. Då är de tvungna att backa in och då får vi chans att plocka fram våra bästa sidor, passningsspel framförallt då. Fortfarande mycket, mycket långsamma byten och svenskarna talar om för domaren att kanadensarna får inte byta så där sent. Då åker domaren också fram till Mark Crawford och talar om att det är svenskarna som har sista bytet. Har det inte på byt efter att svenskarna har bytt färdigt? Ja, det är Corson som inte får byta in utan Fleury får vacker stanna kvar. Men det ser vi, det är ett revspel som pågår. Man håller på att förbereda sig för playoff nu. De här lagen kan ju mycket väl komma att mötas igen. Men redan nu känns det att det är viktigt. Seger i den här gruppen står på spel i den här matchen. Med skottet. Lindros sätter in en av sina patentare. Det var Kjellberg som råkade illa ut. Och Lindros trycker till nästa man också. Mattias Ölund och nästa. Nylander. Ja, Nylander svarar. Han är, det är starkt. Han tog tre. Och en enda gång. Lindros, där kommer han. Nummer fyra. Ja, de tar ju krafterna av honom själv också. Det, han vill göra sådär då. Mattias Ölund fick den fjärde knuffen. Samuelsson slog till icing. Lindros hade ett fantastiskt byte. Ovanligt. Ja, nej, det, ja, men det tar definitivt passera krafter. Det är en duktig spelare Lindros, det är helt klart. Men han är, laget har ju blivit nedtryckt och nedspelade av svenskarna här nu. Kjellberg måste över till nästa. Ölund. Och så nästa. Nylander. Och sen så fortsatte han med Ölund en gång till. Han tyckte väl att han skulle visa grabbar, kom igen nu, och det är han ju kapten. Då tar han en vända, ett byte så här, han åker och smäller på allt som rör sig. Och även det som står stilla. Det är rätt kul att se. Pappa Lindros sitter och tittar på. Vad säger du? Så där ja, Mattias Nordström. De här backhandskotten är alltid farliga. Renberg in framför kassen och det gillar inte kanadensarna. Forsberg är där och rensar också. Renberg längst ner i högen. Första lilla bråket. Ja, han tog en fight Renberg. Kanadensarna sökte det här. De rappade och gick i stenhårt på. Jag undrar om att han hade en utvisning på gång tidigt där Fakett. Ja, det är definitivt inget exhibition grej. Ja, det här är på allvar. Mattias Nordström. Längst ner i visargen. Alfredsson fick tröjan över huvudet. Han kommer att åka ut tillsammans med den kanadensare som han fightades allra mest med. Ja, Samoner åker väl och sen åker säkert 24. Måste väl nästan åka Pronger. Och då åker väl Nordström också i så fall. Jag tror inte att
att det är något lag som så att säga blir lidande på det, utan det åker lika många från bägge? Ja, säkert två från vardera laget skulle jag tro. Nordström åker naturligtvis. Ja, det är Furt också, var tidigt ute. Furt och Nordström. Räcker det med dem? Kanske gör det. Jag tyckte att Alfredsson fick en liten tillsägare av Samoner ute också. Här har ni backhandskottet av Nordström. Så hugger Renberg på returen. Det är egentligen tillåtet, men det tyckte inte kanadensiska backarna. Ja, men de vill ju ha de här lägena när det blir lite kurr. De tror att det gynnar dem, och det är möjligt att det gör det. Får vi se. Samoner åker och Furt. Vi har väl säkert en till från svenska laget, vem det nu kan bli. Jag tror det är Alfredsson. Kanske det är Renberg också, för det var han som var först där. Sundin. Lagkapten för Sverige. Lindros, lagkapten Kanada. Samtalar med Mark Fouquet, huvuddomare. Talar om för dem att sånt här tänker jag inte tolerera. Vi ser vem som är svensk nummer två till utvisningsbåset. Bara Nordström än så länge, och det ser inte ut som någon annan är på väg. Två kanadensare, en svensk. Ja, då jag tror att domaren upplevde det så. Han tog en utvisning innan här på Furt, som drog ner Renberg. Och sen tog han fighten mellan bara två man, Nordström och Samoner. För han har ju Raffin på Nordström och Raffin. Nej, förlåt. Raffin på Furt och Nordström, och Samoner åkte på slashingen i början. Ganska snyggt jobbat av domaren. Ovanligt. Den står väl här till överläge alltså. Och då får vi kanske testa den powerplay-uppställningen, 5-4-uppställningen vi hade igår. Sundin på backen. Tillsammans med Lidström då. Och så Forsberg, Alfredsson, Sundström. Men om ni undrar varför man inte spelar 4-3 nu, så beror det på att han först tog den här utvisningen för slashing. Raffingen kom ju efter det, och då kvittar man den utvisningen för att det är 5-4. Tungström vinner tekningen mycket bra. Mats Sundin. Alfredsson. Forsberg förstås. Den vägen idag. Fint arbetat av Rob Blake. Med ryggen på Forsberg. Fick inte någon lugn. Sundström möter perfekt den röda linjen, men spelar inte lika perfekt. Vår passning den här gången från Lidström. Än så länge lite tafatt. Spel 5-4. Minuten kvar. Forsberg. Nu då, Dahlén. Nej. Ser inte bra ut. Desjardins. Fortsatt mycket skärpt spel av kanadensarna istället. 4-5. Jätteräddning på Eisenmans friläge. Tar du den också? Nej, den går inte fram. Prongers skott. Ja, nu åker Pronger på att han slashade Peter Forsberg efter sitt skott där. En kanadensisk utvisning kommer nu alltså. 5-3 i 32 sekunder för Sveriges del. Vilken jättechans Eisenman fick i spel 4-5. Ja, vi snackar om att komma bra ur ett dåligt powerplay. Vi spelade rent och sagt dåligt. Peter Forsberg slarvade väldigt mycket. Här ser vi upprinnelsen till. Där tacklar han, och sen får han en slashing tillbaka. Då man ser bara slashingen. Men Forsberg spelade ur pucken först ur zon lite slarvigt, och sen hade vi ett par mindre bra uppspel från framförallt Niklas Lidström. Crawford på domaren. Det är de timeout. Nej, jag tror att han klagade på utvisningen.
Han har ju ett väldigt temperament, den här Crawford. Han har blivit uppskickad på läktaren ett antal gånger i National Hockey League. Slogs väl i slutspelet med en annan coach. Var det Scottie Bowman? Jag tror det. Gamla Scottie Bowman. Hoppa på sådär. Ja, men jag skrek åt varandra från bås till bås. Jag vet, det var väldigt otäck stämning den gången. Ja, men ska vi vara riktigt objektiva i det här läget så har han till en del rätt. Jag kan förstå honom. För det kunde nog varit lika bra tagit ut både Forsberg och Plonger. Bra jobbat av Renberg. Får loss pucken ut till Sundin. Sundin med skott nu då. Nej, ingen bra passning. Alltid tar han inte en chans att ta den, men tar den i andra läget. Tillbaka till Sundin. Du kan ju skjuta, Sundin gör det. Lidström och Sundin. Alfredsson försökte hitta Nylander. 5-4 nu. Bra skott av Lidström. Fin räddning. Roa. En gång till. Niklas Lidström och där sitter den. 1-0, spel 5-4. Två bra skott. Det andra satt där. Tid 15-27. Sverige tar ledningen. Jag var på vippen och började klaga på att det var dåligt skytte på den här utvisningen. Men Lidström visar varför han är den som används i alla powerplay i Detroit Red Wings. Det är två mycket, mycket bra skott och det andra är ju en pärla. Fint gjort av Renberg var i andra läget. En härlig passning upp rakt igenom boxen. Mikael Renberg, Niklas Lidström, direkt skott. 1-0 till 3 kronor mot Kanada. Lidströms första olympiska mål. Alfredsson fick en assist också. Det var han som spelade ner pucken till Renberg. Och här har vi haft marginalerna på vår sida som du sa när det gäller utvisningarna. Vi ska vara tacksamma för att vi fick 5-3 och 5-4 där. Det är ganska klart att vi ser turneringens absolut bästa period. Ja, det här är högklass i hockey, helt klart. Här hade nog fort åkt ut om de inte hade fått så mycket utvisningar tidigare i kanadensarna. Ja, det är just det här taktiska spelet som pågår nu. Det är bra tempo, fin intensitet, tacklingar, spel. När. Och svensk ledning. Det är inte saken sett. Albelin. Kalle Johansson här, avlastar i sargen. Spelar inte för lugnt. Fortsätter att vara skärpta. Nylander. Mycket bra. Borg. Svenska byten. In med Nordström. Som har sett övertygande ut de fyra första perioderna. Dessa olympiska spel, här är han igen. Nylander. Salo kan få vara med också, ja. Nordström, där var han lite långsam. Lidström. Vänt herre. Ja, det är ju superstjärna nummer 3 i det svenska laget. Sundin, Forsberg, Lidström. Vi har så många skickliga spelare. Det gör det svårt för kanadensarna att bara lyfta in och pumpa. De vågar inte pumpa för hårt, för skulle de missa då i en för tuff forechecking. Här ser det målet igen. Titta på Lidström. Man laddar och laddar. Han står beredd. Och vad fort skott det kommer. Han är hyfsat skymd också då. Mikael Renberg, Niklas Lidström. Tom Pietilä talar med Lidström i båset. Pietilä som är en av massörerna.
sjukgymnast. Ajajaj. Släpp inte fram Pålsson där. Lindros. Mycket fin passning. Inte långt borta. Ganska intressant. Lindros har inte gjort ett byte sedan han var ute och smällde på fyra man. Första gången sedan dess. Vi ser Lindros på isen. Det är möjligt att Crawford inte uppskattade den där knallpulverhistorien från Lindros sida. Drygt två minuter kvar av den första perioden. Forsberg talar om för Nylander var han ska vara på isen, att han måste ligga närmare. Det var problemet i början på perioden, att svenskarna var lite för långt ifrån kanadensarna. Ja, det var ett väldigt schackrande från båsen, båda båsen också. Det undrar man ibland var de skulle vara på banan. De tittar på varandra. Men det är ju så att kanadensarna har i stort sett samma problem. De här spelar inte i samma lag i Nordamerika. De söker också konstellationer som passar bra ihop. Forsberg vinner tekningen. Kalle Johansson, fint skott. Johan Dyke och Kalle Johansson just. Forsberg. Passar nu Forsberg. Ja, nära en utvisning där. Han har ingen klubba, Peter. Då brukar jag vara sånt där tecken. Lite farligt att man ska åka på en utvisning för fasthållning. Här kommer utvisningen istället. Flurry går omkull. Det har nog funderat på när han suttit i båset, Flurry, när han ska få till en utvisning. Ja, han slängde sig ganska enkelt där. Ni kan titta på det. Tommy Albelin ut alltså för det här. Ja. Han är där med klubban och Flurry känner det. Ja. Och hjälper till lite extra, men vi ska inte klaga. Nej då. En minut 40 sekunder kvar av perioden. In då med Lidström, Nordström, Sundin och så Forsberg när han tappar klubban. I närkampen med Samuner. Vågar inte chansa på att ta upp klubban igen ifall Samuner skulle komma loss. Gör det bra där när han stoppar fort i sargen. Sen kom utvisningen i momentet efteråt på Tommy Albelin alltså. Sundin och Alfredsson. Nordström, Lidström. Gretzky inne. Tranahan. McInnes. McInnes med det häftiga skottet från blå linjen. Ja, vi ser att kanadensarna också söker olika uppställningar vid tekning och så vidare. Kan det bli så att det är Saki som ska spela back tillsammans med McInnes? Jag vet inte, vi får se. Newen Dyke tekar mot Sundin. Bra tekning av Newen Dyke och McInnes. Gretzky håller på att tappa pucken. Klarar det i sista stund. Gretzky igen, styr där uppe och skjuter McInnes. Ja, det finns inte folk som skjuter hårdare än sådär i hockeyvärlden. Nej. Al McInnes. Han brukar vinna den där skyttetävlingen för det mesta. Som National Hockey League ställer till med i samband med All-Star-galorna. Salo gör en mycket bra första period. Det är inte bara det att han håller nollan. Han har sett vaken, pigg, alert och säker ut. Att vinna tekningen så det är klart igen nu. Mats Sundin, Newen Dyke. Sakic uppställd som skjuts nu. Och pucken går direkt till Sakic. McInnes. Shanahan framför kassan. Någon kunde glida in rakt mitt i slottet och försöka få snabbskott därifrån. Bra brutet av Lidström. Tog steget fram där. Det hjälpte inte. McInnes. Sakic står beredd också. Salo. Retur. Och han klarar returen. Som Gretzky var på. Han slog pucken ur handen på honom. Det var bra domaren som blåste för det.
Får inte förlora teckningen så här klart. Har vi gjort det två tecknar i rad i egen zon på 4-5. Jag tror inte de vågar ta in Nylander som har tecknat bäst ändå. För han är inte så där renastående i 4-5. Nej, vi är inte i det här läget. Forsberg istället. Håller med dig. Sundström är en bra tekare. Ja, senaste 3-4 tecknarna, de tog han ganska rent och klart. Även upp i anfallszon. Ja, vi är klart. Överledare för det här kanadensiska laget. Och Sundström får den här tekningen också. Hade du varit coach hade du gjort samma sak. Men det är Lindros som tekar mot, det är inte lätt. Han gör det bra, Sundström. Mycket bra. Här kör de våra två kanske bästa defensiva backar, Samuelsson och Kalle Johansson. Ja, det är två bra defensiva backpar över Lidström och Nordström. Samuelsson hinner inte på den där pucken. Blake istället, se upp nu. Bork. Bra spelat, strålande spelat. Ingen vidare avslutning om man säger så. Brenda Moore. Släppte pucken med blicken. Kalle Johansson mot Lindros framför kassen. Ojämn kamp. Sekunderna tickar iväg. Samuelsson åker ut. Samuelsson har dragit om kull. Brännamo. Två gånger om nu. Och när Kalle Johansson nuddar pucken så är det 6 sekunder kvar av perioden och 5-3. Och Samuelsson utvisar. Han trycker ner Korsson framför Tommy Salo. 5-3, 6 sekunder. Och sen 21 på nästa period. Ska man ta en utvisning så ska man göra det just i den där, i det där läget. När det är så lite kvar. Det borde kunna klara 6 sekunder. Teatraliskt. Kastar sig om kull Korsen, men det är klart att han fick ett par ordentliga puffar också. Viktig tekning. Det händer fort i ishockey som ni vet. Så här gäller det att inte ge kanadensarna skott chans. Vi har två tekare inne på dem. Bort Sundin nu som tekare. Kanadensarna, så har vi två backar som inte är så vana att teka kvar. Sundström, Sundin hade jag nog föredragit. Det är nog troligt att de försöker få bort Sundin här nu. Lidström, Nordström. Johan Dyke har den här tekningen också. Viktigt med uppställningarna. McInnes. Shanahan ställer sig lite till höger. De hinner med en passning också till Shanahan om McInnes får pucken. Jag tror att den ska gå till Shanahan och sen upp till McInnes och skottet därifrån. De hinner med det. Om de vinner teckningen. Det får de inte göra. Det såg Sundin till. Ja. Vi klarar perioden. Kanske. Ja då. Lite halvkaxigt. Ja. McInnes fick iväg ett skott till slut. Sundin åker och tittar långt på huvuddomaren. Kokett. Och lite bråk precis i samband med skottet. Albelin och Samuelsson lämnar utvisningsbåset. De får åka direkt dit igen. I början på den andra perioden. Och som sagt, då är det 20 sekunder kvar på Albelins utvisning till att börja med. Sedan 1.54, eller rättare sagt 1.34 för Ulf Samuelsson. Så det blir en svettig inledning på andra perioden för Tre Kronor. Ner till ringside. Sverige alltså efter första perioden, ett mål där Mikael Renberg spelade fram Niklas Lidström. Vad säger du, Mikael, om första perioden? Ja, vi var lite tafatta tyckte jag. Vi lät dem forechecka alldeles för hårt. Vi måste hålla upp deras forwards och låta våra backar hämta upp pucken i lugn och ro i vår egen zon. Och sen kan vi köra lite hårdare framåt själv. Vi kan forechecka lite hårdare. Kanada ger ett mer aggressivt intryck än vad USA gjorde igår. Ja, det gör de. De försöker spela lite mer transatlantiskt än vad USA gjorde, men de försökte skrämma oss lite grann också här i första perioden. Det kommer säkert att jämna ut sig mer i andra och tredje. Du har ju spelat tillsammans med Erik Lindros många år i Philadelphia. Vad är det han är ute efter när han ägnar ett helt byte till att bara försöka köra över svenskar? Ja, jag tror först och främst försöker han få sig själv in i matchen. Han försöker få igång sitt lag. Så där gjorde han ofta med Philadelphia också. Och ibland lyckas det, ibland inte. Tack så länge. Kent. Ska vi få Kent Forsberg hit också?
få hosta klart. Vad säger du Kent om första perioden? Ja, det är väl ungefär som vi har väntat oss. De är aggressiva och duktiga runt målarna. Blir ett litet kurr här. Tror du kanadensarna drar igång det medvetet för att försöka provocera er? Ja, de tar nog alla chanser de får för att få oss över lands. Men vi har varit med förut så att det stör oss inte. Finns det något att ändra på eller är du nöjd med en bra hockeymatch? Ja, vi måste hålla upp lite deras forward så att våra backar hämtar pucken i egen zon så att vi får lite tid på det. Det är väl det enda bekymret vi har så här långt i alla fall. Ni leder andra perioden i 3-5. Vilka matchar du då i första hand? Ja, det är ju... Mats får göra mycket jobb och även Niklas Önström i face-off. Så att, det är viktigt att vi vinner tekningarna för då får vi lite lugn och ro. Tack Kent. Sverige-Kanada är ju ett klassiskt ishockeymöte genom historien. Ni ska få njuta av några tillbakablickar. In i mittzonen med den. Sloan rakar där och vinner klubban på svensken och så bakom kommer runt McLeod och skjuter i mål! 4-3. Och nu är vi illa ute. Nu åker målvakten ut, det gör han ja. Och Kanada toppar mycket riktigt. Kanada toppar nu, tar in Martin. Det går ut på att vinna och få flest puckar i mål. Va? Och sen om det blir ett annat vårmärke på vägen, va? Då kanske man får offra det. Va? Vi tar alltid läge, märker ni det? Thomas Jonsson gör första målet i matchen. Peter Forsberg, ja det är bra. Ja det är mål! Två lika. Magnus Svensson klipper till. Forsberg spelar i rätt ögonblick. In the dead of the night. Långt långt ut på möten. In the dead of the night. Don't you know. Jag sätter den på samma ställe som Peter. Jag skryter nu på Magnus Svensson. För att visa gå. Du innan han åkte in den pucken. Så kall, så skicklig. Peter Forsberg. Då har vi hört. Och den fräckaste teknik. Så där kunde Ulf Sterne göra på sin tid. Ja, det är bara kanonlirare och Kenta Nilsson. Han gör ett Kenta Nilsson-mål. Han drar hört så att hört sig uppe på läktaren. Och då lägger han den i tom bur. Carria. Och Salo. Och Salo! Och Sverige vinner! I den här OS-turneringen, ishockey-turneringen, alltså tre spelare som har hunnit fylla 37 år. Det är Wayne Gretzky, Jari Kurri, så är det spelaren med nummer 77 på ryggen i det här kanadensiska laget, Raymond Bourque från Boston. Och det är en spelare med en fascinerande karriär bakom sig. Han har spelat i NHL 18 säsonger. Dels har han gjort alla dessa säsonger i samma klubb. Dels har han dessa 18 säsonger blivit utvald i NHLs All-Star Team. Antingen det första eller det andra. Det vill säga han har varit bland NHLs fyra bästa backar 18 år i rad. Det finns även andra saker som gör det här till en mycket speciell försvarsspelare. Och Raymond Bourque ska ni få träffa nu. Oh my
money doesn't guarantee you happiness, and I was very happy in Boston. That's where I wanted to play. You have played almost two decades for the same club in NHL, and that is not very common. How come? Well, I've really enjoyed it there. I've had, you know, a lot of great years there. Last couple of years in Boston hasn't been as good as the previous 17, maybe. But we got to the finals twice, and really had some great runs in the playoffs. And it's just a great town to play, and it's a great town to live. And you know, my family now, I've got three children, and we've been there for so long that it's home for us. So, you know, for all those reasons, that's why I'm still there. Bork har tackat nej till landslagsspel ända sedan Canada Cup 87, men detta OS kunde han inte motstå. Även om han hunnit bli 37 år gammal och inte är lika dominant som förr. No, I'm not afraid of the challenge. I don't think I'll fail here. And you know, it's always there's always pressure there when you get together with the best players in the world and to play against those people. But you know, I do fine in the NHL, and I think I'll do fine here. You know, I don't think they expect me to take the puck behind my net and go through the whole team and go score on the other end. They expect me to play good, strong defense, and that's what I'm going to do. Numer tjänar Bork enorma pengar, 25 miljoner per år. Men han har tidigare av många ansett som en av NHLs mest underbetalda spelare. Skillnaden är att där andra strejkar för att höja sin lön har Bork alltid tagit vad han har fått. Well, for me, whenever negotiations comes around, you try to get as much as you can, and you know, it's not my style to hold out or to. And I never felt I had to really ask for a trade or do anything like that. So, you know, a lot of people say, yeah, he's underpaid or whatever. But you know, I've played for so long and I've made a lot of money, and I won't have to worry about very much after I'm done playing hockey. And I really respect the game, and that's how I go about my business. Corson, Brändamor, och så 2-0. Ja då, pucken inne. Han smyger upp fint där, Bork. Raymond Bork från Boston. Raymond Bork var som sagt med i Canada Cup tre gånger, 81, 84, 87, vinst 84, 87. Han är Bostons främste målskytt genom tiderna, mest i kraft av att han spelat så länge i klubben. Och NHL-spelare nummer 5 som nått upp till över 1000 poäng i målgivande passningar. Som Albert Svanberg sa så har han utsetts till NHLs bästa back ett antal gånger. Vunnit Norris Trophy 5 gånger. Årets rookie var han redan 1980. Det är ett tag sedan. När han inte spelar ishockey så ägnar han den mesta tiden åt familjen och åt att spela golf. Han är golftokig. Första periodens höjdpunkter. Och det var en höjdarperiod. Inte minst för Salo som gjorde många bra räddningar. Forsbergs uppåkning minns ni. Och Ulf Samuelssons skott. En hel del tuffa tacklingar som Erik Trevor Lindens där. Eller som Lindros tacklingsturné mitt i perioden. Tripp, trapp, trupp. Salo som sagt, strålande. Eisermans friläge där borde ju egentligen ha varit mål. Och så målet då. Alfredsson där, Renberg där, Lidström där, pucken där. 1-0, tid 15:27. Spel 5-4. Gretzky väldigt nära. Men Salo gör som sagt en felfri första period, alldeles strålande. Sverige inleder andra perioden i spel 3-5, 20 sekunder. Vi går ner till Albert Svanberg igen. Här står jag med en förbundskapten som har gjort 4 OS faktiskt, Bengt Fisken Olsson. 1980 var du tränare för Sverige i Lake Placid, sen har du gjort 2 OS som tränare för Norge och nu som förbundskapten för damlandslaget. Vad säger du om första perioden här? Ja, jag tycker att Kanada verkar vara ute för att markera alltså.
Man såg till exempel Lindros som var på 3-4 svenskar i rad där. Och sen bytet efter den här Pronger, nummer 24, som försökte att ta Peter Forsberg. Så att de är ute och sätta sig respekt för fortsättningen i turneringen, men jag tror inte det lönar sig. Svenskarna är väldigt stora, både mentalt och kroppsligt, så att det går inte. Är det en desperat åtgärd av Kanada att ta till ett sånt knep som kanske gick för 15 år sedan? Ja, det gick förr i tiden, men det går inte idag. Och desperat är det väl inte, men man försöker med allting. Jag tror inte svenskarna bryr sig där. De är beredda på just det. Jag snackar med flera svenska spelare före. Och de sa att det kommer att bli på det viset. Väldigt tuffa kamper, just de här inledningskamperna, för att kunna markera. Och sen får man spela sen i riktiga slutspelet istället. Vad tycker du om lagsammansättningen i Sverige? Du såg dem igår mot USA också. Ja, jag var imponerad faktiskt. Jag tycker att de har fått ihop uppställningen väldigt bra. De spelar väldigt fin hockey, trots att de har tränat 3 gånger tillsammans. Och rest och ställt om sig tid. Så att det var imponerande. Och sen tycker jag också att de svenska spelarna är i sina bästa år. Och dessutom är de också ledare i sina klubbar i NHL. Och det gör att de har en väldigt respekt med sig ute på banan. Tack för det, Bengt Fisken Olsson. Spelarna är på väg in, Anders och Arne. Intressant start naturligtvis av den här andra perioden. Som Kent Forsberg sa, det gäller att inte förlora teckningarna, framförallt inte nödvändigtvis vinna dem. Nej, jag tjatar om mitt oavgjort och det räcker ju för att man inte ska behöva hamna i trouble. Klart, vinna dem är det allra bästa och då får man ju väldigt mycket lugn och ro och tvinga motståndarna att agera. Är du också den uppfattningen att kanadensarna är ute för att markera i den här första matchen? De söker nog sitt eget lag lite grann. Det här sättet att spela på, det har de ju. Det hade de mot Vitryssland, även om inte det är samma motstånd. Det har jag sett dem ha mot ryssar och andra. Och även mot amerikaner. Det är ett sätt att spela hockey. Jag tror inte idag att det är speciellt mot svenskarna. Jag menar, det här är killar som de möter dagligdags och är stora stjärnor. Det sa ju Fisken också. Jag menar, Sundin, Lidström, Forsberg, Alfredsson var man väldigt orolig för i åtta, att man inte skulle få behålla i laget och så vidare. Man hade inte skrivit något kontrakt och tidigare höstas. Så att den här, jag tror inte det skrämmer sig bakom. Det är deras sätt att spela helt enkelt. Han börjar med Gretzky, stjärna här. Juven Dijk som är den främste tekaren i det kanadensiska laget. Sakic och Al McKinney som backar. Sakic ska han heta. Sundin, Lidström, Nordström. Det ser tunt ut. Jag är inte för att det är de tre, men bara för att de är tre. Ja, det ser ensamt ut på något sätt. I det här läget så är det nog riktigt, tycker jag, att ha en man uppe och sen en forward och två försvarare. Men jag tror att man i båset tänker sig att Lidström i alla fall ska kunna jobba lite mer i djupled. Man försöker vända den här triangeln hela tiden, men får vi se hur kanadensarna ställer upp också när man är med två man på mållinjen. Lidströms skridskoåkning gör ju att han hinner med en del. Det har åtminstone 3,5 tack vare det. Ja, tack för det. Då börjar vi. Juven Dijk mot Sundin. Viktigt. Kom igen nu, Sundin. Juven Dijk, bra teckning igen. Vad hinner de med nu? De hinner med en hel del dessvärre. McInnes. Där kommer skottet. Och där kommer Juven Dijk. Och en gång till, och en gång till. Och Gretzky får inte lyften där pucken över Salo. Den är fri fortfarande. McInnes. En gång till. Och så kommer han in, Samuelsson, och så tar Sundin pucken. Vi har marginalerna med oss hittills i den här turneringen. Ja, det var så här typisk saloräddning, liggande på rygg. Och så upp med benskyddet då, ja. Som när han räddade OS-guldet. Fin åkning av Sakic. Bra brutet av Mattias Ölund. Mycket bra till och med. 4-5. Sakic. Lindros. Det var ett mäktigt skott. Det använde han inte där. Kalle Johansson. Ut och byt. Bara ni hinner in i 4 nya. Corson. Och framför buren Lidström som är kvar. Sundström. Jag vet Mikael Andersson. Att Niklas Sundström är en av hennes absolut bästa så kallade penalty killers. Nummer 37 alltså.
han som tog pucken nu. Rätt kommentarer, rätt ögonblick alltså av herr Farström. Himla tur. Desjardins, bra passning. Oj, oj, oj. Fleury, bra brutet. Nordström, perfekt med klubban. Tio sekunder. Ja, det grejar sig. Lidström inne hela tiden och vilken passning! Och vilken fin åkning av Kjellberg. Och vilken fin brytning av Sam Ohner. Nu är fulltaliga. Ja, men se upp ändå. Det är nu man inte får slappna av. Newendal. Mycket framträdande idag. Nummer 25, Newendal. Närkampen där. Han vinner den till att börja med. Sedan kommer Dahlén ut med pucken som så ofta. I sargerna. Kjellberg igen. Nylander med fräckis. Kjellberg. Nylander mot Fugt. Nylander ger sig inte, förstås. Han är snabb, han är stark, han är teknisk. Och i anfallszon är han ett mycket giftigt val. Fleury igen. Den lille. Effektive. Samuelsson in. Stick då. Ja, Samuelsson, han kan han också. Inte varje dag man säger stick till Samuelsson. Han gjorde det bra. Mycket bra. Jörgen Jönsson styr in pucken. Nordström går fram. Alltid farligt när man bryter framåt på det där sättet när kanadensarna är på väg åt andra hållet. Primo. Linden. Och Nordström. Fin skridskoåkning, Mattias Nordström. Ja, det är en härlig match. Ja, det är högsta klass du kan ha. Albelin. Johansson. Ja, Alfredsson. Följer. Och Troa. Alfredsson igen. Kalle Johansson långt framme. Renberg också. Primo. Desjardins. Härifrån gör han inte mål på salen. Fina dragningar av Forsberg. Och skottet. Inte för högt upp nu. 3-2. Bork just. Honom ni träffar i pausen. Hade med sig back nummer 2, Rob Blake där. Så Samuelsson. Bork igen. Fin passning till Lindros. Får sig en puff där av Mattias Ölund. Al McInnes. Ja, det var ju en jättechans de hade här. Kanadensarna. I röran framför Salo. Jag trodde Gretzky skulle göra mål när han kommer där. Man ligger på rygg, Salo. Det är inte så farligt då. Om man tror det skulle han bli en framgångsrik sån här luge-åkare. Ja. Nej, han har gjort en strålande match så här långt, Salo. Fantastisk match. 3-4. Mer eller mindre omöjliga räddningar ifrån Salo. Eisenmans friläge. Det här friläget, Gretzkis. Våra backar spelar väldigt bra. Trots att de kanske blir lite för nedtryckta. Forwardskan är lite snabbare kanske att hålla ihop dem. Men de gör det väldigt, väldigt bra. Och inte rädda att lyfta bort ordentligt. Jag såg att han fick en liten smäll i bakhuvudet där på masken. Roa. Av en svensk klubba. Ofrivilligt. Kanadensare, Ewan Dyke, som har lite ont i handen. Ska tas om hand av massörer, sjukvårdare, sjukgymnaster. Roa. Det kan vara foten här på Forsberg som gör ont. Hoppas att det bara är skridskon som det var lite vajsing på. Det är lättare att reparera den än en fot. Vi
mycket som pågår som ni märker vid sidan av spelet. Ja, det verkar inte vara någon fara med Peter, inte Lorentz som läkaren står och tittar på matchen. Då är det nog lugnt. Crawford Forsberg som har sin egen match i matchen. Allt coachande. Stevens. Sundin mot Primo. Bra gjort av Primo att hålla undan. Flurry. Låt dem inte vara för ofta där nere. Sam Ooner. Primo igen. Där åker Sundins hjälm. Primo. Nordström. Nordström, mycket bra spel det här bytet. Först tar han bort Flurry och sen nästa gubbe har Primo. Sundin. Ja. Nej, det är... Mikael Andersson får inte träff på Niklas Sundströms suveräna passning. Ja, den här lille Sundström har en underbar blick för spelet. Både defensivt och offensivt. Det är skapligt intellekt förmodligen i botten. Dahlén. Tappar pucken till Sakic. Sakic har Shanahan med sig. Och det är så där de spelar, kanadensarna. Shanahan gick rakt fram för att ta en retur. Var aldrig beredd på en passning. Och Sakic skjuter mycket riktigt, men det kommer inga returer från Salo. Ja, det är bra att hålla den pucken. Hade han fått en lägre Sakic så hade det naturligtvis blivit en retur. Den gick den upp i kroppen på i bröstet. Så det är viktigt att vi inte tappar pucken vid blålinjerna. Vi är tre man borta. Shanahan störtade mot mål när Sakic sköt. Det är inte fötterna det är fel på, det är skridskorna. Corson snarar sin skridskor. Dahlén skridsberedd. Men den dansaren är ju lite mästare på att slå om när chanserna kommer. Då går det fort, intensivt och som sagt rätt på mål. Kombinationsspel. Bork. Kalle Johansson. Inte alla tre på samma. Lander. Och Blake. Metzke åker och hämtar pucken. Wayne Gretzky, då stiger jublet. Legenden ut och åker. Iceman. Så fri får han inte komma därifrån. Nej, Kalle Johansson tappar honom. Lite rörigt i svenska försvaret just nu. Det reder ut sig. Det är också. Nylander därifrån. Nej, ändå inte. Snabba byten i bägge lagen. Här kommer Store Lindros. Bra tackling. Jönsson. Jörgen Jönsson valde rätt där. Istället för att gå på puck. Kanske blir lurad. Då tar han bort spelaren och så kunde andra svenskar ta pucken istället. Det är många sådana där snabba val man måste göra på hundradels sekunder i ishockey. Det är de riktigt stora spelarna som väljer rätt ofta. Lindros. Ulf Samuelsson. Ut med pucken. Ja, Ölund gjorde ett mycket, mycket bra jobb tillsammans med Samuelsson här. Det är tungt att spela mot Lindros och Brindamore och Corso. Ingen icing. Ölund och Lindros. Giganternas kamp där. Jönsson. Ja, med sex man på banan där, Kanada. Jag tycker att de ska ta bort den. Mattias Ölund spelar ett moget försvarsspel. Så ung han är. Yngst i svenska lag. 21 år. Så upp nu med Fleury där nere. Juven Dijk. Ja, så Forsberg upp. Nordström är med också. Forsberg, då är det för det mesta ganska lugnt. Då är inte rädd för att han ska göra någon misstag. Han väljer nästan rätt i alla situationer. Renberg. Mycket kamp just nu i matchen.
Forsberg till Renberg. Alfredsson har inte kommit med lika mycket i spelet idag som igår. Det har liksom inte funnits utrymme för det. Albelin. Stjärnahan ligger och lurar högt upp. Sundström igen till Sundin. Det är Niklas Sundström som slår de öppnande passningarna här i den andra perioden. Mikael Andersson. Lidström. Kalle Johansson var det förresten. Undan av Scott Stevens. Kalle igen. Går inte för högt upp nu. Blir de 3-2. Stjärnahan. Kalle hinner inte riktigt tillbaka. Snabbt. Bra skott av Säkik. Salo är vägen för allt. Trevor Linden framför kassen får inte ner klubban, det är bättre. Säkik igen. Och så Sundin, sätt igång nu. Orkar du? Vart inne länge. Ja, han orkar ända hit. Och så ett par rätt trevliga dragningar. Den sista gick inte hem. Får inte tappa folk här halvvägs in i mittzonen. Måste ha lite byte nu. Borg, Gretzky. Skönt att få den där ur så. Så är det offside. Det vill inte blåsas eftersom pucken aldrig kommer in. Mattias Nordström med ett bra skott. Och så Newendam. Vilken intensitet. Nästan inga avblåsningar alls. Halvvägs in i matchen. 1-0 till Sverige. Nylander. Bra spelat. Och fint skjutet av Dahlén. Så kommer en avblåsning till slut. Fast domaren behövde inte ha blåst där heller. Han trodde väl inte att Rohan skulle lämna ifrån sig pucken. Ja, det har varit en bra period nu från båda håll. Kanske framförallt för svenskarna. Sundströms två delikata passningar. Den första upp då till Micke Andersson. Han missar totalt. Och så har vi Sundins skott som går strax utanför. Det var ju riktigt rökare. Rändamor, Ulf Samuelsson. Det var någon helt annanstans. Ja, det kunde vara så. Sundins dragningar. Tänk om den sista hade gått fram också. Det var Blake i väg. En hel del stabila, rutinerade, skickliga backar i det kanadensiska laget. Lindros får inte med sig pucken. Fort istället. Så det blir man kort här nu. Offside. Du ska inte glida tillbaka här Nylander och Dahlén när det är bara en back kvar. Det blir ju 4-3. Någon av dem måste jobba ner. Ja, det är en helt jämn match. Tillfällighet att Sverige leder. Bra målvaktsspel. Och så det där fina målet av Lidström. Små detaljer. Det är viktiga. Vi får ju lite renare chanser än kanadenserna. De får forceringschanser väldigt mycket. Och det är för att vi spelar lite olika sorts ishockey. Vi har ju rena passningar och de forcerar. Åker mycket skridsko, sätter press med kropp, med fysisk hockey. Forsberg till Renberg, elegant igen. Forsberg hinner med en del finesser mitt i böket och hastigheten. Forsberg igen. Alfredsson, Forsberg. Renberg. Felaktig handstoppning tycker jag, men domarna såg väl inte det där. Alfredsson. Skönt för honom att få känna på pucken igen. Och så skjuter han. Vad bra det. Fastar på tre kanadensare, åker och byter. Korsen. Aj, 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 aj. Kalle Johansson reparerade det själv. En ny offside-avblåsning. Jag har kommit upp längre i banan och har haft ett ganska bra spel när det gäller att hjälpa linjerna. Därför kanadensarna blir lite uppbromsade innan blålinjen och sen... Albelin utvisad, är det bara han? Eller åker Korsen också?
Han borde väl åka båda två, men det blir... Flurry? Ja. Han tjattrade. Ja, det brukar han göra. Både på och utanför isen. Albelin som var på korsen. Han blev bra att stå upp, alltså. Då ska inte få ta något mentalt övertag. Nej, det har de inte lyckats få. Trots mycket spel på känslor i matchen. En mental match i matchen, som Engfisken Olsson sa. Som väl ska gratuleras förresten till framgången med damlandslaget. Äntligen seger idag. Ja, det var skönt att... matchen. Ja, det var skönt att det kom en seger. 5-0 mot Japan. En av de stora, en av de största, Jaromír Jágr. Honom får ni se. Åtskilligt av i turneringen, fruktar jag. De är alltså spellediga idag i den andra gruppen. Finnar, tjecker, ryssar och kazakstanspelare. Vi ses imorgon. Bra, Sundin. Ja, det är viktigt att börja vinna tekningarna. Att inte bara Sundström och Nylander gör det. Sundin, som ser ut att ha så mycket tid på sig så ofta. Det beror ju på hans spelsinne, hans teknik. Och hans förmåga att hitta fria ytor. Han åker med huvudet rakt upp på något sätt. Verkar ha en magnet i klubban. Behöver inte titta på pucken. Det är knappt att ha riktiga skär ibland, utan han baggar sig fram över banan. Och med korta och långa dragningar och omväxlar. Han har ju en skaplig räckvidd också. Han var oerhört imponerande igår. Den kanadensarna spelar ut mycket mer försiktigt spel. De är mer rädda om sin egen zon. Chansar inte lika hårt. Täcker upp bra på kanten också. Det är ofta fyra man på linje. Amerikanska coacherna följer matchen med intresse. Viktig för deras del också naturligtvis. Placeringarna i gruppen kan ju bli ytterst viktiga. Lindros, bra spelat. Blake, där har ni 1-1. Det där är nog en styrning precis framför målet av Newendike. Absolut, tror det. Där var vi för slappa i egen zon och gav Lindros chansen att dra upp en backhand till Blake, som såg att det var lite rörigt och dra på ett direktskott. Newendike framme med klubban på det direktskottet. Och vi har 1-1 efter 11 minuter 56 sekunder i andra perioden. Chanslöst för Salo. Bra gjort av Lindros i första läget att slå den där passningen på en enda gång. Rakt upp till Blake. Och så är Newendike där och irriterar Salo. Frågan är om han är på pucken. Ja, jag tror att han får målet. Ja då. 11.56. Och det är ju snabba skotten som naturligtvis gör att det blir mål. Där borde nog Ölund ha varit lite snabbare ner och inte gett kanadensarna chans. Det var väl Newendike som fick släppt över pucken i första läget till Lindros också. Newendike som har varit kanadensarnas bästa anfallsspelare genomgående i matchen. Nu får vi se upp. Lindros igen. Har Sakic med sig. Och Borg. Det kan vara väldigt heta just när de har gjort ett mål, kanadensarna. Det är en adrenalinkick på något sätt. Lindros igen. Det där är skickligt. Det är också bra. Fort. Sakic. Nu står vi still och spelar. Det här är inte bra. Lindros har fått dominera det här bytet ganska stort. Sakic igen. Fyra mot fyra och det har kanadensarna utnyttjat mycket väl. Borde ju egentligen göra det bättre för svenskarna. Där tappar Forsberg pucken till Stjärna här. Svenskarna som är vana vid större isytor.
som borde trivas med färre antal spelare på isen. Ja, men de drev upp tempot kanadensarna. Åkte skridskor mycket hårdare och var plötsligt framme och slet. Han ser det backa passningen upp till Blake som såg. Vinrus Blake kommer ju fint, Johan Dyke. Passiv spel där. Från hörnet går ju Johan Dyke och det ska faktiskt Öhlund ta. Bra jobbat av Lindros hela vägen. När han drar upp pucken och sedan tränger sig in mot mål och skymper sikten för Salo. Och drar med sig en svensk försvarare. Vilken match det. Och visst har kanadensarna gjort rätt för det där kvitteringsmålet. Berg hårt tagen av just Ewan Dyke. Shanahan. Ewan Dyke får inte tag på den pucken. Ingen icing heller. Öhlund först. Forsberg senare. 5 mot 5 igen. Albelin och Lurie inne. Lurie mot Forsberg. Tar pucken helt fräck. Oj, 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 vad nära det var att Shanahan kom loss. Nu mot fyra kanadensare går inte alls. Gretzky snabb första passning. Rykande skott. Ja, bra Nylander och bra också Samuelsson. Jag tror inte att Salo han uppfattade Eisemans kanon. Den bara flög förbi krysset. Sedan kontrar alltså Samuelsson Nylander. Titta här, snabb passning av Gretzky och så ett kanonskott av Steve Eisenman. Tog den där pucken vägen mot Rasalo. Det känns som finalspel men det är fortfarande gruppspelet vi är i. Vilken match vi ser. Teckningen till McInnes. Forsen effektivt stoppar av Kalle Johansson. Albelin. Lander. Lindro spelar mycket just nu och bra. Ja, det är många kilo som Nylander får på sig. Jag tycker att han står upp bra. Det är många hur stora de än är som tar Lindro i den typen av duell. Precis så där ska alla han ju spela Lindros. Det där är ju inte på något sätt opyst. Där tar han bara vara på sin kroppshydda. Sin tacklingsteknik. Och så ser han till att skapa chanser för Kanada. Och det är klart att Nylander och kompani ser upp lite extra nästa gång när Lindros kommer. För det där känns. Okej. Okay. Jag tycker nu att backarna här får vara vakna för att kanadensarna kommer in framför Salo. Yes. Tappa lite av det där att ta bort spelarna framför Salo nu. Blake igen. Salo igen. Den där ren tekningsvinst igen. Den här gången mot Niklas Sundström. Jusakic. Salo. Strålande i målet. Ulf Samuelsson stridsberedd som vanligt. Och de engelska båset där också. Come on boys. Så ja. Spelar man i NHL större delen av tiden så är det väl det snacket som gäller. Blake igen. Vi är sent ute nu. Han får ju stå, det är inte första gången här, det är tredje gången i klara lägen att skjuta Blake. Du måste komma snabbare i positionen, snabbare och hjälpa till att få tag i pucken i egen zon. Svenskarna tvåa på de flesta puckar just nu. Men har vi en kille som är beredd att styra också. Vi ligger en bit ifrån kanadenska forward som är nära Salo. Säkik upp och talar med Borg. Skytten Blake. Står vid sidan av nu. Det är Borg som får pucken om Säkik vinner. Gjorde han inte den här gången.
Det måste vara vår. Inte länge inte. Lake igen. En sorts skyttetävling därifrån blå linjen. Blake mot Salo. Niklas Sundström får inte bort pucken. Sverige har inget eget spel. Efter det att Kanada gjort 1-1. 5 minuter, 10 sekunder kvar av andra perioden. Albelin i närbild. Ja, vi tvekar lite innan vi åker fram och ja, det, man har inte tid att tveka. Det går inte mot ett sånt här bra lag, utan man måste försöka tänka lite före så man tjuvstartar lite och hinner fram. Lindgren tappar tekningen. Han ger sin kanadensare som är Flurry. Ingen utvisning, Flurry är där och Lindgren är där igen. Tar hand om Flurry en gång till, ganska tuff. Klarar sig den gången också. Nordström, Juvendam. Här kommer utvisning. Jag får känna att du är upp till den ett par gånger om. Kommer efter hela tiden. Crosschecking. Lindgren. Och Mats Lindgren kunde ha blivit utvisad flera gånger om här i närkamperna. Ja, dessutom vet jag att Fleury gärna hjälper till om man känner att han får chansen. Det var ju en kraftig crosschecking och det är klart att det är klumpigt gjort. Det är Kanada som har tagit över i matchen igen. Internationella hockeyförbundets president till vänster. Olympiska kommittén till höger. Fazel Samaranch. Respektive spanjor. Det är kanadensare och svenskar det handlar om. Allra mest kanadensare just nu är Sverige. 5-4. Sundin mot Newendam. Eller mot Gretzky. Eller mot Säki. Eller mot Säki. Säki blir det. McKinnis i backposition för skott, det är det man kommer att söka. Johansson får bort pucken, nej. McKinnis får inte kontroll på den. Alfredsson undan. Alfredsson jagar, det gör du rätt i, då stör du. Se upp bakom mig nu, det är kärnan, han ligger uppe vid röda linjen och fiskar. Samuelsson har koll på honom. Bra passning, men ingen icing heller. Salo såg inte riktigt säkert ut, men det gick ju väldigt bra. Sundin. Det är ganska snyggt. Aj, aj, aj. För snyggt kanske här kommer Gretzky. Och Samuelsson, han är inte så snabb längre, Gretzky. Shanahan skjuter. Men Samuelsson var snabb. Han tog in... Han tog in ett par tre meter på nolltid. Ja, mycket bra åt. Kanske tur att det var Gretzky som kom fri. Han har inte kvar accelerationen i skridskorna och i benen längre. Det var ju fina dragningar här av Sundin, men man får kanske inte spela så smått när man spelar 4-5. Han ska lyfta, han ska spela djup på den här om han inte är säker eller slår en rejäl passning så att han vet om att det går fram. Men Samuelsson gör ju en strålande åkning. Han och Nordström har varit våra två resare idag, släppt över hela matchen. De får ta mycket fysiskt tryck också. Det är långsamt just nu. Bår träffar Sundström. Och Sundström träffar pucken och har med sig Forsberg. Peter Forsberg rakt upp i huvudet på klubbkamraten Roa. Bra skott. Fint gjort av Sundström igen. Niklas Sundström. Polarna från Modo. Samspel igen och nu är det Sundström som skjuter. Passning Forsberg alltså. Tillbaka med Peter för Niklas är fasthållen. Forsen. Brända mor, bra! Lindros! Och vilken räddning! Tommy Salo! Rakt framifrån och han klarar det. Bra tackling av Nordström. Jag är trött med Sundström, han tar och byter också. Det blev för mycket, 3-2 läge och
Lindros kunde gå rakt fram. Det är mycket bra Salo. Korsen. Ja, det är bra spelat. Lurig puck. Rakt in på Salo som har kontroll igen. Tommy Salo. Kanonmatch. Roa. Det var en riktig mörsare du fick ifrån Forsberg rakt upp på masken. Det är lite läskigt där när man är 4-5 och så får man en chans att kontra så här som Sundström och Forsberg gjorde. Och gjorde det bra. Konsten sen är att man ser till att man inte tappar de här två där uppe. Och det var egentligen det som hände. De orkade tåka tillbaka riktigt. Lite hakningar här på Sundström och han blev kvar. Bra skott på axeln på Roa. Och då får vi tacka Salo för det är en briljant räddning på Lindros friläge i mitten. Lindros och Forsberg var sin chans. Två bra skott. Två suveräna räddningar också. Jag har talat mycket om vem av de där som ska bli den stora spelaren i NHL. Den största när Gretzky nu inte längre är vad han har varit. Lindros eller Forsberg. McInnis, alldeles för rent. Där håller inte. 2-1. Och så länge han håller i pucken. Och så många gånger han måttade. Och så många gånger han lurade det svenska försvaret. Och Salo gick ut och försökte täcka men hamnade ur vinkel också. Det var strålande gjort av McInnis. Strålande gjort av McInnis och de kanadensiska spelare som inte firade bort svenskarna. De försökte gå med McInnis. Och det var ju skickligt av McInnis att utnyttja det läget som blev i det här powerplayet. Han går och går och går. Ja, och till slut är svenskarna borta. Ja, men om han kommit in lite tidigare ändå så ser vi att svenskarna Alfredsson framförallt försöker komma över. Här håller de fast Alfredsson. Han kommer inte över helt enkelt. För det är för sent. Och det är Fleury som har varit inblandad i mycket olika incidenter åt både det ena och andra hållet idag. Kanada har vänt 0-1 till 2-1. Ewan Dyke vann tekningen igen. Så där rent som han har gjort så många gånger i matchen. Det är han som är nyckeln till Kanadas ledning. Han gjorde 1-1. Han spelar nu fram till 2-1. Och det var kanonskytten McInnis som slog till. Och nu leder Kanada den här gruppen. Primo. Vi har inte kommit upp ordentligt i banan i den här perioden. Definitivt inte efter Kanadas 1-1 mål. Sen har vi nog hårdbelastat vissa spelare väldigt mycket. Vi har inte sett nästan någonting från fjärde och tredje kedjan i den här perioden. Kalle Johansson. Fort. Primo. Eisenman. Alfredsson. Renberg får inte tag på pucken. Eisenman istället. 2 minuter kvar av perioden. Trevor Linden. Och det är väldigt mycket match mellan Salo och Kanada. Roa, snabbt och bra. Kjellberg. Shanahan. Sackick. Bra brutet igen av Mattias Nordström. Nej, Kjellberg, ta pucken. Lite skraj där för att det skulle vara en kanadensare i närheten. Men de är aldrig nära i mitt zon. Dahlén. Mot Recki. Och Nordström igen. Kan vi få lite svenskt spel också? Nej. Kjellberg tappar bort pucken igen. Steven. Lidström mot Lindros. Han kastar ett extra getöga bakom sig när man har Lindros i ryggen. Så vill Lidström göra där också. Nylander med ett försök till specialdragning. Och så icing. 37 sekunder kvar av perioden som har dominerats av Kanada efter en jämn inledning.
Ja, 10 minuter Kanada nu har det varit ett ganska massivt tryck och utvisningar har haft ett visst överläge på och belastat laget tycker jag jämnare än vad vi har gjort i den här perioden. Många som har klivit fram, Ewan Dyke, Flurry, Lindros, McInnes, Blake. Inte många svenskar som har visat upp sig på samma sätt. Nordström, Samuelsson, Salo, Sundin i viss mån och Niklas Sundström. Där då. Han tappar vi alldeles för mycket tecknar. Det är skott i varenda teckningssituation nu och så dåliga är vi inte att teka egentligen. Och det har väl lite att göra med om man är mer eller mindre skärp, mer eller mindre koncentrerad, mer eller mindre trött. Flurry igen. Mikael Andersson bakom ryggen. Ewan Dyke. En gång till. Ewan Dyke har med sig folk där borta, ja. Och det är 3-1. Ewan Dyke igen. Den här gången till Rob Blake. Det är 3-1. 7 sekunder före periodslutet. Ja, de gör det bra nu kanadensarna. Vi håller inte alls ihop laget. Alldeles för lätt kommer de fram på kanterna och vinner nästa varje side-duell. Och där kommer han underbart fint. Och Ewan Dykes passning är inte så dålig. Och ett rappt skott av Blake som har haft förmodligen sin bästa period i kanadenska landslaget. Ja, det är han som har skjutit från blå linjen halva perioden. Nu kommer han fram och sätter den mellan benen på Salo. 3-1 och det är Ewan Dyke igen. Han gjorde 1-1. Han spelade fram till 2-1 och nu spelar han fram till 3-1. Så, Albelin direkt på teckningen. Perioden är över. Den är Kanadas. Rejält. Både spel och målmässigt. Imponerande. Albert Svanberg. Jag står här nere med Mattias Ölund efter en tung period ur svensk synvinkel. Ja, verkligen. Jag menar, vi hade ett målsledning och sen gör de 3 målar i andra, så att vi måste bara jobba på som vi gör. Vi måste upp lite grann i banan. De tog över lite grann i andra, så vi måste kliva fram här i tredje och försöka konstruera lite mer offensivt. Kanada kom ju in i matchen mycket tack vare Lindros-kedjan. Ni matchas ju oerhört hårt mot den. Hur är det att spela mot honom? Ja, han väger väl 105-110 kilo muskler, så det är tufft att spela mot honom. Men, jag tycker vi har gjort ett bra jobb. Det är inte deras serie direkt som har producerat, utan vi har haft större problem med andra. Men precis som jag sa, vi måste jobba lite hårdare här och komma upp i banan. Nu har de varit ligga i våran zon stort sett hela tiden. Det är naturligtvis inte kul att få ett mål när det är 7 sekunder kvar av en period. Vad ska ni göra för att ruska av det? Nej, det är ju ett psykologiskt väldigt, väldigt viktigt mål för dem då, för att göra 7 sekunder kvar. Men vi måste upp lite grann i banan. De har tagit över totalt. Vi har spelat i våran zon stort sett hela tiden. Vi backar, måste spela upp pucken snabbare och fort mot det. Kommer ni in och hjälpa oss lite bättre. Tack Mattias. Kent, vad säger du? Kanadas period? Ja, det får man säga. De var hetare än oss och kom till mer avslut och gör ju också 3 mål. De får väldigt ofta avslut från blå linjen, backarna. Vi förlorar för många tekningar. Ja, och så när vi ska upp på deras backar så sitter vi fast. Det är inte Feras som håller fast och vi pratar med domaren, han bryr sig inte om det. Så att vi måste hålla i tekningarna för vi kommer inte upp på backarna deras. Vi är fasta så att räcker vi tack på en tekning så är det målchans. Det var Lindro som förde Kanada in i matchen. Håller du med om det? Ja, han hade ju ett par bra skifter som gjorde att... Och när de är tunga när de kommer sådär, så det är inte så mycket att göra åt. Mycket deppigt att få det här målet så sent. Ja, det är det ju, men det är 20 minuter kvar och de går ju lite på hörntänderna, kanadensarna här. Så kan vi få in ett mål så då kan det komma över på våran fördel. Vi får gå och lägga upp strategin. Vi ska titta lite grann på hur Tre Kronors tre coacher arbetar. Det är Barry Smith som i första hand ansvarar för anfallsspelarna och som också är den som är mest aktiv i båset.
Men ni ska få se ett inslag. Vi följde dem nämligen igår under matchen mot USA. De är Tom, Kent Forsberg och Barry Smith. Svensk två mot en istället. Kalle Johansson är med. Framförallt Sundin. Bra räddning, Richter. Hur kall kan du hålla dig under en match och hur känslomässigt engagerad blir du? Ja, jag gillar den här situationen, just när det är hett och sådär. Jag tycker ju mer stressat det blir, ju mer tycker jag, det mer trivs jag i den situationen faktiskt. Det är någonting som jag längtar efter just i hockeymatcherna. Att få stå där i båset och vara med och hela tiden vara, så att säga, på tå för den situation ska uppstå här. Blir du nervös? Nej, jag direkt för en match innan man släppt pucken. Men sen när pucken är släppt så är man så koncentrerad på sin uppgift och det är så stressat så då hinner man inte tänka på att vad händer nu och vad händer nu, utan då är man så inne i spelet och man tittar på detaljer och allting, så att då är jag inte drabbad av nervositet. Vilken fördelning har ni under matcher, ni tre? Ja, jag har ju ansvaret för backarna då, coachingen i matchsituationen, och Barry och jag pratade lite grann om vilka situationer som kan uppstå, vi försöker så snabbt som möjligt få reda på vilka uppställningar vi kommer att få möta i andra laget, så att han har klart med sig vilka kedjor han ska ställa mot vilka och så vidare. Min uppgift är då att sitta på spelet i stort om vi gör taktiska fel eller motståndarna skiftar femmer som vi har bestämt att vi ska spela mot dem. Lite övergriparna och runt och prata med Tommy och Barry och sådana saker. Se upp här, Grain. Ja, det är farligt fortfarande. Salo ur målet och då sitter pucken där. Modano. Rent känslomässigt, gläds du mer åt en seger än vad du sörjer en förlust? Eller när är dina känslor starkast? Ja, det är ju förlusterna som... Det är ju alltid så i de här lagsporterna att vinsterna tar spelarna hand om, förlusterna får coacherna ta hand om. Forsberg. Och han kommer fram och hittar Bra. Alfredsson. Och Alfredsson hittar målet igen. En av de bästa spelarna i Tre Kronor så här långt idag är ju backen Ulf Samuelsson. Han har en gång fått en föga avundsvärda, eller kanske han ser det som en komplimang. Han fick i alla fall titeln den mest hatade spelaren i NHL. Och det har naturligtvis med hans spelstil att göra. De flesta spelare man träffar, de säger att Ulf Samuelsson är en sån kille man skulle vilja ha i sitt eget lag, men absolut inte möta. Här ska ni få några röster och bilder runt och kring Ulf Samuelsson. Ja, där offrar ju sig Ulf Samuelsson närmast hänsynslös. Bra tackling. Ulf Samuelsson. Han kallas för Robocop. En spelare som många hatar, men som alla älskar att ha i egna laget. He's a guy that plays hard and we're kind of similar players, so he's a guy that gets under people's skin and he's a tough guy to play against. He's always a defense. He never comes close to me. Good thing. Hur mycket är du beredd att offra för att det ska gå bra för laget? Ja, det där tänker man inte så noga på när man är inne i olika situationer, utan då kör man på. Och sen ibland får man ångra sig efter matcherna när man har gjort lite saker man kanske inte skulle ha gjort. Det är väl folk som ledsnar ur liksom och blir arga, så det är en del av min stil och taktik och liksom och få folk att koncentrera sig på mig och liksom och göra illa mig och försöka tackla mig istället för att göra mål, så då är halva slaget vunnet. Han växte upp i Fagersta och blev snabbt god vän med Thomas Sandström.
presenteras av V75, Telia Mobitel, Aftonbladet och OLV. Han växte upp i Fagersta och blev snabbt god vän med Thomas Sandström. Två unga män med ungefär samma syn på hur hockey ska spelas. Ja, när jag spelar mot honom, då, även fast vi är kompisar, så vet man ju att har han chansen att smälla det, då smäller det. Det spelar ingen roll vem det är, även om du är kompis med honom, och det är väl det som gör honom speciell. Har du några fiender? Känner du några spelare som du verkligen ogillar att möta? Nej, det är bara strictly business för mig när jag är ute där. Det är bara liksom att göra det bästa jag kan för att vinna den matchen och den närkampen. Så jag har inga fiender. Kanadas period den andra. Röra i det svenska försvaret. Salo höll undan både länge och väl, men här styr Newendike in 1-1 efter 11:56. Fint förspel av Lindros och Blake. Forsberg med skott upp på axeln. Roa och så Al McInnis som väntar och väntar och väntar. 17-02, 2-1. Framspelade av Newendike. Det var Newendike, så Kanadas period. Al McInnis, 2-1. Pricksäker. Vilket fint skott han har. Nästa backmål, Blake. Framspelade av Newendike igen. 3 poäng till Newendike. 3 mål av Kanada. 7 sekunder före periodslutet. Vi har en tredje period att vänta på. Albert Svanberg har celebert och kanske lite oväntat besök nere i spelargången. Hockeyn är ju högvild bland de andra OS-deltagarna. Jag såg Ylva Novén på läktaren en bit därifrån. Jesper Rönnbäck, puckelpiståkaren lika så. Några längdskidåkare och inte minst Pernilla Wiberg som har stått och jublat och hoppat och bondas där uppe. Ja, det är jättekul att få komma ner på en match. Jag trodde inte att jag skulle hinna med det eftersom jag har ett så tufft program där. Men nu har det blivit framflyttat våra tävlingar och ja, då hann jag åka ner. Vad säger du om det här? Kan de vända? Ja, oja, det tror jag. Jag tror bara de tog det lite lugnt nu i andra perioden. Sen så tänker de sätta dit kanadensarna i tredje. Känner du några av spelarna? Micke Nylander och jag har väl, ja, känner varandra lite sådär. Vi har tränat ihop på Bosön och Leffe Larsson på Bosön tränar oss bägge då i styrka. Det är väl skönt att komma hit ner där det händer lite saker jämfört med det ni håller till? Ja, man får se till att händer saker själv om inte annat. Så vi har faktiskt rätt kul uppe här i Kuba. Vädret spelar inte så stor roll, man var inställd på det innan man kom hit. Så det är helt okej. Vad har du för planer nu? Vad väntar de här dagarna? Imorgon är vi lediga då. De ska försöka köra killarna Super-G och så ska de köra 2 störtlopp vid oss på måndag. Och så kombislalom tisdag. Vem gör Sveriges nästa mål? Forsberg. Det var ingen oväntad gissning. Anders, Arne. Jag gillade Pernillas analys. Hörde du den? Delar av den. Jag tror att svenskarna tog det lite lugnt i andra perioden för att sätta in stöten i tredje. Man ska se positivt på allt. Think positive. Ska vi kunna vända på det här och sätta in en stöt i tredje, då måste ju fler spelare vara igång på isen. Det är nog det första. Sen var ju Kent Forsberg inne på det som vi kanske har tjatat lite om här. Det är att vi har skrämmande statistik när det gäller tekningar. Det är 70% som går till kanadensarna och då hinner vi inte ut. Vi tar inte bort kanadensarna heller, så vi hinner ta nya positioner. Det är som Forsberg sa också, att efter teckningarna så vet ju de
tre andra spelarna vad de ska göra med de svenska försvararna. De kommer inte fram och kan täcka skottet. Nej, som när Alfredsson då skulle försöka ta McInnes vid andra målet. Det har varit 26 kanadensiska skott på mål under matchen. 16 av dem har Kanadas backar svarat för. Och det visar då hur lätt de har haft att spela upp på sina backar. Speciellt Blake då, som har haft 6 skott. Borg 5 skott och så vidare. Och det är alldeles för bra skyttar för att kunna lämna en helt ostörda. Vi har bara haft 13 skott totalt på mål. Medan Kanada alltså har haft 26, dubbelt så mycket. Och det är väl framförallt andra hälften av andra perioden som har varit oerhört klar kanadensisk dominans. Imponerande kanadensiskt spel. Och det var ju också det vi upplevde igår, att det är ett hårt arbetande lag. Vi arbetar också hårt i det svenska laget, men här har du 4 kedjor. Vilken som helst kan gå in och göra mål. Och idag har det varit New and Dyke bland forward som har stått för det mesta grannlåten. Säkert också tycker jag klivit fram betydligt mer än tidigare. Och sen har ju den stora staren Lindros varit bra när han skulle vara bra. Vände lite matchen. Svenskarna har, som du just sa, spelat på lite för få spelare. Använt en del väldigt mycket medan andra bara har suttit och tittat på. Det är ju så i National Hockey League så använder man, då coachar man så här hårt. Men då ska vi komma ihåg att de har 6 minuter per period extra vila. För så kallade commercials, och de 6 minuterna finns inte. Reklamavbrotten finns inte här i OS. Hoppas Pernilla Wiberg hade rätt. Absolut. Får du köra stuckloppet? Så får hon ta över här. Du menar att jag är i stöten? Jag lägger lågt ett tag. Offside. Sundin, Sundström, Andersson inleder. Med Ölund och Samuelsson bakom mot Lindros, Corson, Brenda Moore, Blake och Borg. 4, 77 och 88. Gillar de där dubbelnumren. Det var ju Gretzky som började. Erik Lindros. Vilken interferens. Sundin är omkullknuppad av Blake och Lindros kommer nästan ända fram. Ja, det är bra att ni svarar på det sättet. Vi tappar pucken igen. Mikael Andersson skjuter. Skymt på Roa. Lindros igen. Lidström, svensk målskytt idag. Många vaktmål i matchen, 3 av 4. Ajajaj. Juventus förstås. Alfredsson på pucken i retur. Se vad han gör nu. Forsberg, bra spelat. Alfredsson fram till buren. Nej, det är Renberg. Bra chans. Det är ofta vits att spela tredje mannen i de där lägena. Det visste Forsberg. Kanadas backar ju väldigt långt. Red line offside. Vi uppmärksammade också av den internationella televisionen. Det är vår match och Kanadas. Här har ni kanadensarna. Och en klintskalle där också. 1 minut 26 sekunder in i tredje perioden. 1-3. Kanadensisk radio på plats dessutom. Liksom svensk radio, men de har samlat i bilden nu. Nu är Ragnarsson inne tillsammans med Kalle Johansson. Marcus Ragnarssons första byte i detta olympiska spel. Nummer 33. Och det var bra. Ja, det är ju riktigt. Albelin har haft lite jobbigt. Ett par utvisningar. Han har drabbats av, tycker jag, lite hårt. I alla fall den sista. Len fastnar i sargen. Primo. Sätter fast honom. Icing puck. Utsålt. Fullsatt.
10 000 personer. Det är som många har sagt, synd att arenan inte tar fler. Timo Selänne. Poängkung i National Hockey League. Den som gör flest mål. Men finländarna blev mållösa i första matchen. Han vill göra reklam. Det får ta chansen. Han gratis tabletter i 10 år. Fasthållning, ja. Ora, Sackick mot Forsberg. Klubbkamrater. Ja, det var en ganska skaplig fasthållning. Men vi ser vad kvickt de är på Forsberg. De vill inte ge honom utrymme när de har såna här fasta situationer. Sitta fint med ett svenskt mål nu. Tidigt i tredje perioden. In med powerplay femma. Sundström, Sundin, Forsberg, Lidström, Alfredsson. Det som vi sa igår, det är viktigt att det fungerar. Fungerar från början. Det gjordes mål på första bytet mot USA. 5-4. Vi har gjort mål idag också. 5-4, Lidström. Här kommer en ny chans. Forsberg, Sundin, Lidström. Två gånger om. Tredje försöket. Lärde man inte där nu. Alfredsson, Forsberg. Ja, det är snart. Sundström upp en kasse för en hundrade sekund. Pucken stuttade undan för honom. Sundström igen. Bra svensk spel. Inte alldeles fel när Forsberg blir puckförare där borta vid sargen. Tack för det. Han är väldigt skicklig i de lägena. Kanada håller undan. De klarar det här också. Ny powerplay femma. Renberg, bra fart. Trångt där. Alla var inne i mitten. Fyra kanadensare, fyra svenskar. Sundin kvar. Kanon som bara power rakt ut bland publiken. Var Renberg som styrde upp det, tror jag. Ja, det var det. Mats Sundin. Renberg sticker fram klubban. Tar den i nätet bakom buren framför publiken och stöttar ut på isen igen. Bara 28 sekunder kvar av utvisningstiden. Men det har nog ingenting mot att förlora den här tekningen just på det sättet. En rakt ur shot. Ölund om full och Blake över sig. Olander försöker rycka loss. Ja, Kanada tur, för det är en tripp på Micke Nylander när han fick kontroll på pucken. Kanada fullt av. Olander igen mot Primo. Mycket bra. Det är inte dominant. Nylander var i VM med sin hopp. Fantastiska spelsidan. Det är inte lika mycket utrymme mot de här bjässarna i det kanadensiska laget förstås. Nu då, Mats Lindgren. Det är bra gjort. Där stod han och grävde. Jörgen Jönsson framför kassan. Flurry. Jönsson igen. Var nära att Jönsson fick göra 2-3 där. Det närmaste vi har varit i den andra perioden. Det ser lite bättre ut. McInnes.
kanoner han drar i det. Tog på axeln på Lidström. Ginnis in med pucken igen till Forsberg nu. Han vek undan för den där tacklingen från Brändamo. Forsberg ner och hämtar pucken på nu. Till Forsberg. Renberg. Svenskarna något högre upp nu. Försöker störa kanadensarna så att de inte får de utrymmen de fick i andra period. Lindros tappar den där till Sundin. Kommer inte fram idag Sundin. De är på honom väldigt, väldigt kvickt också, kanadensarna. De vet ju vilka som är Sveriges nyckelspelare naturligtvis. Lindros. Två knuffar av Ölund. En till. Lindros har fått nog. Åker och byter. Sundin. Snabbt och kvick på honom med Lille Fleury. Så har de knappt i naven, men tacklar och håller undan bra. En gång till. Andersson, kommer du runt där? Samuelsson in framför målet och Sundin kommer inte fram. Bra jobbat av Shane Corson. Vi kan nog upp och spela ganska högt på kanadensarna, men vi måste ju göra det. De har jobbigt med att få tag i puckarna. Primo. Ja, vi också kanske. Lidström får inte ut pucken. Primo igen. Gretzky är där och spelar in som bara han kan. Rakt framför kassen. Nära, nära. 3 mot 2. Eisenman. Nylander. Skott kommer. Kjellberg får inte träff. Dahlén. Sverige har gjort 8 inledande bra minuter i tredje perioden. Men det måste ju bli mål också för att det ska bli match på allvar. Kjellberg, Nylander, Kjellberg är där och Jörgen Jönsson. Desjardins. Nylander. Jörgen Jönsson kommer inte åt. Thomas Sandström heller, Thomas igen. Men Nylander, du ska nog byta nu för annars blir du efter sen. Sandström ganska anonym också i den här matchen. Det är han som upp och får checka nu. Ragnarsson. Lindgren fastnar. Vägen fram. Trevor Linden. Ragnar. Alla åker och byter. Nästan tomt på isen ett tag. Då kommer Lindros mot Ragnarsson. Brändamo, Borg. Sätt fart nu då, Renberg. Det gör Roa också, går ur kassen. Det är farligt det. Han gjorde det med god timing. Ja, bra gjort av Roa. Forsberg mot Brändamo. Alfredsson. Forsberg i ryggen, där kommer Forsberg, ja. En Nylander-vändning vid sargen. Mikael Andersson, där nere är Alfredsson nu. En utvisning. En till. Kanadensisk. Det är McInnes, ja det är det. 9-18. Ny svensk möjlighet. Och den här måste vi nog ta. Ja, vi har spelat ganska bra den här perioden. Det blir lite annan karaktär på matchen. Mera fram och tillbaks. Och går lite fortare. Men det är svårt att förklara chansen. Men om vi åker skridskor mycket som jag har gjort nu i 7-8 minuter. Då kan vi få de här utvisningarna. Hade ja, både Forsberg och McInnes åker ut. Ja, Forsberg var. Ja, då
de slashar ju på varandra, inte så hårt, men jag tycker ändå det är väl okej, domaren tar båda då. Så blir det. 4-4 alltså. Vi kommer för ett ögonblick att det bara var McKinney. Men reprisen visar ju ganska klart att bägge skulle ut. Primo. Gretzky snabbt in till Eisenman. Jättechans för Kanada. Gretzky stod för passningen. Från bakom kassen. Favoritpositionen. Den här perioden. Kraftig dominans för Kanada i spel 4-4. Nu för Sverige. Och Daniel Alfredsson är där och gör sitt tredje mål. Ja, om det inte var Sundin faktiskt. Det kanske var båda. Det är oerhört starkt gjort av vår kanske bästa spelare idag, Mattias Nordström. Sen lyfter fram den här djupledspucken och då kommer de med fart. Två svenska fria, ja. Fart två, båda två. Sundin, Alfredsson. Vem är sist på pucken? 2-3. Vi behövde det där målet. Mats Sundin tar emot gratulationerna. Och det är säkert han som gör sitt andra mål i turneringen. Se här, Nordström. Och så bägge svenskarna fram. Sundin. Ja då, det är Sundin. Mattias Nordström är ett utropstecken i det svenska laget. Absolut. Linje 31-2-3. Alfredsson. Ja, bra i vändningarna där. Sundin igen. Klipp till. Alfredsson får ta emot ett par extra smällar. Det är väl därför prången är med nummer 24. Han är väl bortåt 2 meter, 1,98. Där ser vi alltså Nordström, inte Lidström som spiken sa. De är inte vana att se Nordström lägga fram sådana mackor, men det gör han ju underbart bra. Och Alfredsson är där och hjälper till också, men det är Sundin som är sist på pucken. Mats Sundin, så fint han tar emot den och så snabbt han lägger över den på backhand och drar till. Spel 4-4. 1:24 till. Mats Sundin. Har ju en viss vana att göra viktiga mål. Och så har vi spelat 1-1 i 4-4 spel idag då. Ja, det var ju bra. Ragnarsson. Bork tappar pucken. Snabbt till Renberg där. Och det är bra spel. Kalle Johansson får inte riktigt träff på den sista dragningen. Fri framför Roa. Pernilla Wiberg är bra på hockey. Jag är ingen bra på störtlopp. Det är ingen idé att ni byter trots allt. Newendike. Blake. Nylander. Ensam mot 4. Kanadensare plus Roa. Kommer Lindros, men utan puck. Flurry. Lindros startar på mål. Tar med sig Thomas Sandström. Det är Chardin. Lindros där borta nu. Lidström möter upp. Farligt. Flurry. Ja, det är bra spelat till Chardin. Salo spelar bra också. Och det har han gjort rakt genom hela matchen. Jag är trött nu, Lindros. Han har ju så mycket kroppskontakt varje byte, så jag förstår att han går på knäna mellan varven. Nylander spelar till Thomas Sandström som åker ut och byter. 5-5 när Forsberg och McInnes kommer in igen. Kalle Johansson, vilken chans du hade nyss. Alfredsson. Forsberg. Ragnarsson med högt upp. Bra jobbat av Renberg. Och Alfredsson kolossalt nära att dra in returen. I Sverige nu. Som det var Kanada i förra perioden. Offside. Lite tur nu kanadensarna, för vi spelar bra. Skridskåken och puckarna går hela tiden till spelare med fart. Det var ju nära Alfredsson här. Kanada
Kanada hade ju också en bra chans här. Desjardins, framspelad av Fleury. Den här chansen var ännu bättre. När Renberg tar hand om pucken där och går runt. In framför kassen. Och på returen är Alfredsson och piskar till här. Skickligt att få dem så pass rakt där med högerfattarna. Får ta och slå, skjuta pucken nästan rakt innanför fötterna. Windrose. Möter Ölund. De har träffat varandra ett par gånger ikväll. Samuelsson. Uppe. Vända mål i ryggen. Och Ölund. Sundin åker åt ena hållet, McInnes åt andra, McInnes åker rätt. Samuelsson igen, Brenda Moore. Ajajaj. Sala hade inte riktig kontroll, slog upp pucken med klubban på egna benskyddet. Snett inåt bakåt så att säga. Båda forwards sprang ifrån läget, det var inte lätt för Ölund och Samuelsson att spela upp där. Det lönar sig ofta att bara lägga in pucken mot mål. Vi ser att det mesta kan hända. 7 minuter 35 sekunder kvar av matchen. Och Tre Kronor har skaffat sig läge för kvittering. Har spelat bra i tredje period. Nylander mot Säki. Förlorar en tekning, då gör det inte så mycket. Rakt ner i kanadensisen. Nylander nuddade inte ens pucken. Lidström fiskar upp den. Fjällberg stöter pucken vidare ner till Paul. Jag har en känsla av att vi går runt på mycket fler spelare i den här perioden. Ja, vi använder alla fyra kedjorna. Sen klart att vi 4-5 och 5-4 måste bli toppningar. Icing. Stod vi upp bra och tvingade nästan en kanadensare till den här icing-pucken. Peter Forsberg, nyckelspelare förstås. Utsan Lindros. Tredje målvakten Curtis Hughes. Kanadensiska lag. Målvakten Brodeur. Som är bäst i NHL, men i landslaget är det Roy som står. Ragnarsson har gjort ett bra inhopp. Forsberg suger upp pucken. Ja, det är bra spelat. Renberg. Hoppar alltid någonting Forsberg när han får den där extra sekunden på sig. Han fått i den här perioden. Alfredsson. Roa. Det är ytterst sällan man ser så såna, det vill säga nästan kanadensiska spelare i sitt skytte som Alfredsson är väl Renberg. De tvekar aldrig utan det går blixtsnabbt. Vi är inte vana vid det riktigt utan vi ska gärna dutta lite med pucken. Det är ganska skönt att se dem. Speciellt när de har en sån som Foppa som släpper puckarna så bra. Se till att vinna den här tekningen. Här Lindros tar det. Ut i svenska båset.
Kristoffer Alfredsson. 6 minuter, 7 sekunder. Återstår. Där Sundin, det var Sundinläge så att säga. Han kom med full fart långt nerifrån. Patrik Kjellberg. Det är det. Hjälp honom ändå. Eisenman kom inte undan pucken. Nu då, Eisenman igen. Gretzky. Nordström. 5 minuter kvar. Får inte riktigt undan pucken, men Gretzky får det via linjedomaren till Eisenman. Kanadensarna spelar inte särskilt mycket anfallsspel längre. Ja, de spelar helt och hållet på resultatet 3-2. Och det förstår jag, för börjar de sticka framåt så kan de gå på en kontring. Ger svenskarna lite mer utrymme alltså. Det är fyra, man nästan på det är fyra man på linje hem. Här kommer Säki. Lämnar bra till Linden. Som sökte det där läget att skjuta. Man går nära den svenska backen. Så att backen skymmer målvakten och så drar man till. Forsberg effektivt stoppad av Lille Flurry. Det är en tuffing. Det är en fin hockeytackling. Fort jagar upp pucken. Minuterna går vanligt fort just nu. Kanadensarna styr så att säga spelet dit de vill. Trång, trång, trång. Bra spelat. Mattias Ölund. Sundin passning mycket fin. Det är ju Sundin och Forsberg som skapar läge. Nära att Sundin skapar läge för Mikael Andersson där. Första passningen som han slog Sundin, då hade han 5 kanadensare runt, så ändå hittade han Mattias Ölund. Det är faktiskt starkt gjort. Mikael Andersson, så åker han och byter. Bara 3 minuter kvar. Kommer vi att plocka ut målvakten? Jag tror inte det. Jag tycker inte man ska göra det faktiskt. Vi har ju 4-2 från USA-matchen, 2-3. USA ska möta Kanada. Det blir en målskillnadshistoria om första platsen. Kanske man inte ska chansa med att släppa in ytterligare ett mål i sin kasse. Hellre göra ett då. Thomas Sandström nyper till bra där på Nylanders framspelning. Ja, det är här. Vi har såna puck, vi har fina puckhåll. Så det är inga dåliga lirar. Nylander lägger en underbart fin. Sen har vi en hockeyanalytiker nere hos Svanberg också. Men Illa Wiberg har inte kunnat slita sig från den här platsen. Var det häftigare här? Ja, det var lite häftigare att stå så här nära isen och ja, höra när de ja, kommer in i sargen. Det är verkligen fränt. Du verkar nervös. Ja, men man vill ju att de ska vinna. Så de har ja, 2,5 minut på sig nu. Okej, vem gör målet? Ja, men Forsberg kommer nog göra sista målet här. Han brukar vara kylig och kunna lägga in det på slutet. Ja, då kopplar vi. Forsberg är ju ett gångbart namn i sammanhanget. Eller Dahlén. Dahlén var framme där.
De har flyttat över Sandström nu ihop med Micke Nylander och Dahlén. Man gör väl en liten toppning här på slutet. Dahlén framför kassen. Uppvaktad av Scott Stevens. Sandström jobbar väldigt bra. Oj, vad nära det var. Nylander. Trampar runt. Ja, bra. Lidström. Nylander. En gång till. Fina dragningar. Bra skridskoåkning. Han gör sig av med kanadensarna igen. Ja, det är lysande, Micke Nylander. Jag ser att de har mycket mjölksyra i benen nu. Jag kan åka i fatten, men det var bra byte du gjorde. Mikael Nylander. Svårfångad. Forsberg. Det är han som ska göra målet enligt Pilan Wiberg. Om det blir några fler. Renberg. Stark svensk portering här i den tredje perioden. Hela tredje perioden. Renberg jobbar på den där pucken mot två kanadensare. Cronier. Shanahan. Bra gjort av Sakic. Som har en mycket fin teknik. Alfredsson håller sig på skridskorna. Mikael Andersson. Två gamla Frölunda-spelare. Sundin. Mitt inne bland kanadensarna. Ligger på pucken. Får en avblåsning. 44 sekunder kvar. Ja, Salo vill kanske ut, men jag tycker som du, han ska inte ut. Nej, jag har ju sett att de här coacherna, de kan räkna. De håller på att dribbla med spelare första halvan av matchen och följde varann och var taktiska. Det är ett bra läge vi har ändå, tycker jag. Jag är faktiskt ganska imponerad av svenskarna sätt att spela nu i tredje perioden. Man har skapat väldigt, väldigt mycket. Oj, stolpe. Så nära var det. Och efter den här forceringen så är ju svenskarna värda ett oavgjort resultat, även om Kanada hade ett starkt övertag i den andra perioden. Men svenskarna har ju nästan haft samma sorts övertag nu. Ja, sista 10 minuterna tycker jag det. Så blir det en och annan kanadensisk chans. Men det som är bra, tycker jag, det är att vi visar att vi inte låter kanadensarna gå ifrån. Utan vi har tagit tillbaka kommandot i matchen väldigt ordentligt. Och det borde väldigt, väldigt gott för fortsättningen av turneringen. Ja, för det är inte nu det avgörs. Det är inte den här matchen som är viktigast. Det här är bara förspelet. Men vilket förspel. Alla spelare var ute vid den här timeouten och lyssnade på sina förbundskaptener, alla utom Patrick Roy. Stod kvar i det kanadensiska målet. Och Salo blir kvar i det svenska, som sagt. Lindros till tekning mot Niklas Sundström. Det är en viktig tekning. Lidström är fram och snackar med Sundström. Sandström inne också. Spelat mycket här i tredje perioden. Renberg, Forsberg, Sundin. Nu då, Lidström. Ja. Smart spelat. Forsberg till Renberg en gång till. Ja, vi har bra, det är väl synd, det är bra lirat. 20 sekunder. Sista chansen. Sundström. Renberg jagar ner mot sargen. Sundin in framför mål. Eisenman. Kan du hålla undan? Ja, det gör du bra. Lindros också. Kanada vinner matchen med 3-2. Gör det i kraft av en strålande andra period där de gjorde 3-0. Newendijk, stor matchvinnare. Bobby Clark kan andas ut på läktaren. Och kanadensarna har anledning att jubla. De gör en mycket bra match. Mycket, mycket bra match. Speciellt i andra perioden när man går ifrån till det här 3-1-läget. Lite slarvigt av Sverige avstycka att släppa in ett mål när det är 7 sekunder kvar i perioden. Men vi gör ändå en bra match och visar att det finns väldigt mycket styrka i det här laget. Och med seger över Vitryssland så är vi ju tvåa i gruppen.
Ja, minst tvåa. Minst tvåa, och jag vet att Peter Forsberg sa innan turneringen att komma tvåa vore nog inte så dumt ändå. Ner till ringside igen. En period räckte för Kanada. Ja, jag vet, vi spelade två dåliga första perioder och lät dem åka skridskor. Vi stod stilla och släppte in dem hela matchen. Och de gjorde tre mål. De hade mycket målchanser ikväll, men i tredje perioden kom vi tillbaka. Och vi måste spela så hela matchen nästa match när vi möter dem, om vi möter dem i fortsättningsvis. Var det mycket deppigt i omklädningsrummet mellan andra och tredje efter det sena baklängesmålet? Ja, det var, vi fick lite skäll i omklädningsrummet och vi visste att vi inte åkte skridskor tillräckligt bra under hela två perioder. Och ska vi ta dem här så måste vi åka lika mycket skridskor som de gör. Är du imponerad av det kanadensiska laget? Ja, jag är inte imponerad. Visst, vi har respekt för dem, men vi vet att vi kan slå dem. Vi vet att vi har ett bra lag och vi kan slå allihopa. Vi kom hit för att ta guldmedalj och i gruppspel. Nu förlorar den här matchen, men vi tar revansch om vi möter dem fortsättningsvis. Tack, Mikael. Vi ska se om vi har Ulf. Han kommer, Ulf Samuelsson, som slet oerhört hela matchen. Det var tufft det här. Ja, det var inte riktigt som jag räknade oss det här. Vi spelade en otroligt år i andra period, så att, vi kunde aldrig komma tillbaka riktigt. Vad tror du det berodde på? Nej, jag vet inte. Vi åkte inte skridskor, vi hade inga bra pass från backsidan och vi missade några markeringar. Så det var en kombination av allt det, tror jag. Många duster med Lindros. Ja, hoppas det blir fler. Vad betyder den här förlusten? Alla går ju vidare. Kommer det ändå kännas tungt? Ja, det är aldrig roligt att förlora, men det är bara frågan om position i första rundan. Så att, vi kan nog lära en hel del av den här matchen och hoppas vi får möta Kanada igen. Det tror jag vi har bra chans att ta dem. Vad tycker du om det här Kanada-laget? Vad ser du för svagheter respektive styrkor hos dem? Jag tycker de var ganska väl disciplinerade. De spelar ganska bra defensiv hockey. Lite bättre än vad jag trodde de klarade av. Så att, backarna kanske vi kan utmana lite mer nästa match med lite speed på kanterna. Så att, det finns grejer vi kan förbättra. Tack Ulf. Arne och Ankan, ni kan analysera detta ett tag så ska vi se om ni kan återkomma med ytterligare någon intervju. Det matchvinnande målet. Rob Blake. Framspelad av Newen Dyke, som var den andra periodens store man med sina tre poäng. Ett mål och två målgivande passningar. Definitivt, och framförallt har man, förutom det så vann han i stort sett alla tecknare också och skapade det här trycket som Kanada fick. Han användes också väldigt hårt och det var väl det mest negativa idag, att vi förlorade så mycket tecknare och släppte in Kanada på det sättet. Det positiva, ja, lite negativt tycker jag, är att några spelarna, så vill tredje som fjärde land, har svårt att komma upp i den standard jag vill ha. Positivt ändå att vi kom igen så bra i tredje perioden. Nu kommer vi igen med intervjuer. Här står jag med en länk i Kanadas tunga första kedja som anfördes av Erik Lindros, och Shane Carlson är en av spelarna. How important is this victory for you? Well, we wanted to get better as the tournament went on. We played a good game against Belarus, but we felt we could play better. We came out and Sweden's got a great hockey team here, and we got down 1-0 to them, but we have a lot of pride and a lot of character. We stuck to our game plan and came out and won the hockey game, and it's a big game for us. We want to get better as a hockey team every game, and I think we improved tonight from the first game. Sweden was a little bit better in the first period, but then you were took over it totally in the second. Yeah, like I said, we got down 1-0, but in between periods we just said stick to our game plan, work hard, play hard. We got four great lines, so we wanted to wear them down, and like you said, we took over in the second period, played a good second period, got up on them, and then they came out strong in the third period. Again, last 10 minutes they played really well, but Patrick Roy made some big saves for us. This Swedish team better than you expected? No, we expected them to have a great hockey team. We got some great players over there. We know a lot of them from playing in the NHL, and we knew they were going to be a tough game tonight, and that's why we knew when we were down 1-0 we could still, we knew we were in for a game, but we knew we could come back and win. Thank you. Shane Carlson sa alltså att de spelade en hyfsad match mot Vitryssland igår, men de visste att de kunde ännu bättre, och det skulle de visa mot Sverige idag. De var naturligtvis besvikna efter den första perioden då de låg under, men sa till varandra i omklädningsrummet att gå ut, hålla sig till sin taktik, öka trycket, öka tyngden, vilket de också gjorde. Han är inte heller överraskad över det svenska laget. Han vet att det är ett bra lag, och det vet ju vi också. Forsberg, Sundin, Lidström har status numera i NHL. Vi ska lämna från Big Head i Nagano för den här gången. Vi kommer tillbaka senare ikväll med uppföljningar och fler intervjuer. Nu blir det curling. Vi ska få se slutet från curling-semifinalerna, damernas, mellan Sverige och Danmark, som avgjordes tidigt i morse.